Sådär, då är inspelningen startad. Vi kan väl börja med att vi tre som sitter här från Arkiv Digital ikväll presenterar oss lite kort. Vill du börja, Cissi? Ja, då gör jag det. Cissi Lövgren heter jag. Har ju varit med på de här Zoom-föreläsningarna som vi har haft i ganska exakt tre år, va? Vi började december 2020, då mitt under pandemin. Så att jag är ju med här och har ju föreläst några gånger och i övrigt så är jag ju med här och lite grann roddar det tillsammans med dig och Niklas då, vanligtvis. I övrigt jobbar jag på Arkiv Digitals kundtjänst och har ju genom det varit i kontakt med många av er. Det är ju, och jag känner ju igen många namn av ni som är med här, både som kanske kursledare eller som vanliga abonnenter om man så säger. Jag brukar även vara ute och hålla en del föredrag på plats då också här. Så att släktforskar naturligtvis själv, periodvis, precis som för alla andra. Ibland blir det lite mindre då, där jag jobbar mycket mer. Men nu har jag en liten lugnare period framöver så ska jag ta tag i lite dokumentation här med grejer som jag har fått överta här. Och Niklas, vill du säga någonting om dig själv? Ja, Niklas Hertzman, jobbar som innehållsansvarig och släktforskare kan man väl säga på Arkiv Digital. Har också, precis som Cissi och Annelise, varit en av de som håller de här föredragen i Arkiv Digital på Zoom, vanligtvis på onsdagar, men nu är det frågestund på en tisdagkväll. Det har ju varit efterfrågat att vi även skulle köra någonting på kvällstid för de som jobbar. Det är ju faktiskt en del som gör det fortfarande. Vi ska väl göra lite reklam för vår onsdagsföredrag som kommer. Det är den 6 december. Vi berättar inte om ämnet ännu, men jag kan lova att det blir lite spännande. Det blir det. Så Ja, var du klar, Niklas? boka in den 6 december klockan 14. Det kommer det mer info när den närmar sig. Precis. Ja, var du klar? Ja, och Ann-Louise heter jag och jobbar med marknadsföring på Arkiv Digital. Och precis som Cissi och Niklas redan har sagt så är det vi tre som har hållit igång de här Zoom-eventen då under de senaste 3 åren. Och släktforskare förstås också. Jag har hållit på i 27 år kanske vid det här laget. Just nu har jag ett jättestort projekt där jag försöker att skanna alla mina gamla släktbilder. Jag har skannat i princip all ledig tid de senaste 4 veckorna och det är fortfarande otroligt mycket bilder kvar. Men jättekul att få allting digitaliserat och spara det i molnet så att man har det bevarat för framtiden. Så det är lite om oss tre som sitter här och ja, vi ser att det har redan kommit in ganska mycket frågor så vi kör väl igång helt enkelt. Och så fort ni kommer på en fråga så är det bara att skriva den i chatten helt enkelt. Du, Ann-Louise, jag ser att det är en som skriver att han inte har något ljud. Du har väl lite ett standardsvar där som du brukar kopiera in så att du kan väl börja lite med det. Kan jag börja med någon fråga här? Högst upp här. Kjell här som undrar, självmord på 1800-talet, gjorde polisen någon utredning? Om så, var ska man leta? Hemförsamling eller där det skedde? I vilket register ska man söka? Ja, om det finns i något register då. Om den som tog livet av sig var indelt soldat, hade militären egen utredning, i vilket register söker man då? Det var många frågor på en gång. Men vi börjar från början. Självmord på 1800-talet, gjordes det någon utredning? Jag tror det blir Niklas som får svara på det här, va? Man kan ju inte säga ja eller nej, men har man en liknande fråga som Kjell har så ska man absolut leta. För har man inte tittat så vet man inte var det står någonting. Det hela handlar ju helt och hållet beroende på de som tjänstgör som polis eller länsman eller kronofogde. Hur plikttrogna de är. Jag skulle tänka mig att man gör en utredning om det är, vad ska vi kalla det? Om det inte är uppenbart som självmord, om man misstänker att det kan vara ett brott som ligger bakom, så gör man säkert en utredning. Sen om det är polisen som gör det eller inte, det är lite beroende på när det är på 1800-talet. Polisen har inte funnits jättelänge i Sverige.
med namnet polis, utan det har hetat lite olika saker. Det har varit stadsfiskaler, det har varit landsfiskaler och så vidare innan också. Så jag hade nu fått gå in och titta lite när det handlar om och var någonstans det är i landet. Men börja där, det kan tas upp i den vanliga domboken också. Det man ska tänka på då, det är ju att titta på det som heter urtima ting också. Normalt på landsbygden så är det ju tre ting varje år. Ett på våren, ett på sommaren och ett på hösten. Och händer det något anmärkningsvärt mellan de här tingen så kallar man till ett extra ting eller urtima ting som det heter. Ibland är de inbundna i samma böcker som de vanliga tingen och ibland så är det egna böcker. Så man får kolla runt lite. Jag tror inte att det kan finnas några register på de som har tagit sitt liv, utan man får leta, bläddra i sidorna. Det man dock ska göra, det är ju att har man inte exakt datum när det har hänt, att man ska försöka hitta det. Om det står i dödboken, det kan stå i militära rullorna eftersom han var indelt soldat. Det är mycket möjligt att militären gör en utredning, lite beroende på om det hände i tjänsten eller inte. Och sen var det väl frågan var någonstans. Ja, det är ju alltid där händelsen händer. Så jag tror inte man behöver leta någonstans i hemförsamlingen om det har skett någon annanstans, utan där, det är där händelsen skedde. Så kika runt lite. Där är ju den här Riksarkivets nationella arkivdatabas NAD, där man kan gå in och söka efter olika arkivhandlingar. Det kan ta ett tag innan man förstår hur det är uppbyggt och hur man hittar, men det är det man har att leta på, se vad som finns för handlingar. Mm. Något där med om det var en indelt soldat där då? Ja, som jag sa, det kan stå i rullorna. Har han varit i tjänst så är det mycket möjligt att det är militären som gör utredning och inte den civila delen. Men det får man säga utifrån omständigheterna. Mm. Kan vi ta nästa? Torvald undrar, hur kopplar det prästen skrev i husföret till en fysisk gård i byn som anges? Då gissar jag att han menar alltså vilken gård de bodde på, familjen. Mm. Den är inte alltid helt enkel, utan man får något sätt följa familjen genom olika längder. Och flyttar de därifrån så kanske man får fortsätta följa den nya familjen som bodde på gården. För det är först in på 1900-talet det börjar bli lite mer dokumenterat i exakt vilken gård de bor i utifrån hur mycket mantal det är. Och är det sen i de delar av landet de häradsekonomiska kartorna görs, så finns där beskrivningar till dem där man kan gå in och se exakt vilka gårdar det är. Och sen får man jämföra med kartor. Så det är inte helt enkelt att klura ut exakt vilken gård det är, utan det kräver en hel del detektivarbete att följa både gården och personer i olika längder. Vi tar vidare här. Lena skriver här, jag har sett någonstans att i arkiv digital går det att söka på datum för ändrat civilstånd. Det är ju jättebra när en släkting bara varit gift en kort tid mellan två folkräkningar. Men när jag sist använde det sökkriteriet gick det inte att söka på vilken typ av civilståndsändring det handlade om. Kommer ni att införa detta ytterligare sökkriterium? Det går att söka på Sveriges befolkning 1940-1990 under avancerad sökning finns där civilståndsändring. Där kan man skriva ett specifikt datum eller ett intervall. Men precis som frågeställaren säger, idag går det inte att söka på om man gifter sig eller om man blir änka eller om man skiljer sig. Om det är någonting som kommer införas i framtiden, det får vi titta och fundera på. Men om man söker på ett datum så får man träff oavsett om man gifter sig eller skiljer sig eller blir änkling. Så det kan vara lite att bläddra igenom, men har man ett namn att söka på dessutom så ser man ju direkt vad det handlar om för uppgifter. Precis.
Urban här undrar, kan man hitta folk som invandrat till Sverige från Norge runt sekelskiftet mellan 1700- och 1800-talet? Alltså själva invandringstillfället har han lagt till här. Ja, alltså allting handlar ju om vad det finns för kyrkböcker att bevara det. Är det husvårdslängder bevarade så bör ju prästen skriva in där att det är någon person som flyttar in till församlingen från Norge till exempel. Är det flyttlängder så kan man bli inskriven där, och är det bevarade inflyttningsattester som brukar då finnas i serien H2 som är bilagor till flyttlängden, så kan ju där också finnas en attest som berättar var personen kommer ifrån. Jag tror inte det finns något centralt register över de som har flyttat in till Sverige, utan det är om det finns några bevarade handlingar i kyrkarkivet. Men återigen där, titta i arkivförteckningarna och se vad som kan tänkas finnas. Mm. Då går vi vidare. Kjell undrar, hur var hittar man soldater som stamanställda? Ja, det är väl en fråga om när det är tidsmässigt. En soldat är ju per definition en menig. Och de blir ju inte stamanställda förrän... Ja, de är ju indelta, men om man kan kalla dem stamanställda, det kan man kanske göra. Då hittar man ju dem i generalmönsterrullorna på 1600-, 1700- och 1800-talet, så länge indelningsverket fanns. Kommer vi in på 1900-talet så är det ju en värnpliktsarmé vi har i Sverige. Och där var ju inga soldater stamanställda. Och det är ju först nu på de senaste åren igen där man har en yrkesarmé där soldater också blir anställda. Så är det 1600, 1700, 1800-tal så bör de finnas som indelta soldater i generalmönsterrullorna. Och är det 1900-tal så är det inte några soldater som är stamanställda. Vad gäller de här generalmönsterrullorna så blev vi för några månader sedan klara med en stor indexering av alla de militära generalmönsterrullorna 1683 till 1883. Drygt 4,4 miljoner namnuppgifter som är länkade till rätt sida i generalmönsterrullorna. Det är mycket möjligt att vi kan återkomma lite längre fram ikväll och kika lite hur man kan söka i dem. Vi går vidare. Lena undrar här, jag skulle vilja hitta information om de svenskar som kom tillbaka till Sverige från Amerika. Kan jag göra det? Vissa faderskapsfrågor hänger på vilket datum någon har återvänt. Ja, vem som återvänder, det är återigen i princip samma svar som gällde för Norge. Man får titta i de handlingarna som finns bevarade i kyrkarkiven. Nu förstår jag på frågeställaren att man tror att man kommer tillbaka innan man blir inregistrerad som inflyttad igen. Och det är mycket möjligt att det har gått till så på något ställe. Att man har kommit till land och sen så har det tagit ett tag innan man går till prästen och säger att man har flyttat hem igen eller flyttat tillbaka till Sverige. Den enda chansen att få reda på exakt datum, det är ju att försöka spåra passagerarlistorna för båtarna som går från USA till Sverige. Det finns ganska bra bevarade passagerarlistor från Europa till USA där man kan hitta till exempel på Ellis Island och Castle Garden och de andra hamnarna. Jag tror inte det finns jättemånga motsvarande handlingar på passagerarlistor tillbaka till Sverige. Jag vet inte om bolla till dig, Ann-Louise, som du har koll på. Ja, det enda jag kommer på där, det är ju att om de har varit i USA och sökt om pass för att åka tillbaka. För det finns ju passansökningar på Ancestry till exempel. Och ifall de då ansökt om pass för att åka tillbaka. Det kan ju vara så att de tänkte att de bara skulle åka tillbaka och hälsa på eller någonting som blev kvar i Sverige. Men då ska man hitta passansökan, så lär det ju stå där i när de åkte. Det är det jag kommer på. Men där står ju inte direkt vilket datum de ankommer till Sverige.
Nej, men jag tror det står ungefär liksom, inte när man kom precis, men när de avreste, då kanske man kan få lite ledtråd av det. Mm. Hur långt det tog över och så. Mm. Ja, och är det faderskap så får man ju försöka äta lite DNA också kanske. Precis. Men är det då kanske två bröder man står och tvekar mellan, så kanske det är bra om den ena är i USA och den andra i Sverige. Då ligger du väl nära till hands vem man tror att det är. Men återigen, försök att hitta alla uppgifter man kan komma över. I kyrkböckerna, i flyttlängder, i inflyttningsattester, för där kan stå uppgifter. Mm. Vi ska se, det var Lena. Ja. Kerstin undrar här, jag undrar hur man bäst söker efter emigrerade personer i de register som finns. Mm, nu har ju inte vi Arkiv Digital jättemycket material från andra länder än Sverige. Vi är ju ett svenskt företag och vi koncentrerar oss på svenska handlingar. Men där finns möjligheter. Dels så har vi ju den amerikanska folkräkningen 1940, där vi har ett utdrag på de som uppger sig vara födda i Sverige vid folkräkningen 1940. Sen är det ju alltid problem att leta i USA, för där kan ju de ha bytt namn och man kan ha ändrat, kanske inte födelsedatum, men de står inte antecknade, men åldersuppgifter kan variera på 1 eller 2 år och lite sånt här. Sen har vi ju ett sökbart register som vi kallar emigranter. Om allting gick rätt till när man emigrerade, så skulle man gå till polisen i utresehamnen och få tillstånd att emigrera. Och de listorna är registrerade och sökbara. Men det man ska tänka på där, det är ju också att stavningar kan variera. Ibland så kanske det bara står initialer, ibland så står det fullständiga namn. Så man får söka lite smart för att försöka hitta. Just vad gäller emigrantregistret där, så där är ju så att sonnamn, de står ofta med ett S. Det vanliga i Sverige är ju stava med 2 S. Och sen kan det du pratar om initialer, att hade de 2 förnamn så är det ganska vanligt att det första står utskrivet, men det andra bara med en initial. Så att det kan vara lite ett söktips där också. Precis, så ibland om de kanske har 3 namn kan alla 3 stå med initialer ibland, så man får lite uppfinningsrik. Jag la ut en länk i chatten till en föreläsning som jag har hållit för något år sedan om de svenska amerikanska kyrkböckerna, som man kan kika på. För de är väldigt, väldigt spännande. Dels, man måste ju leta i dem, för man kan inte söka i dem. Och hittar man det man letar efter, så är de väldigt intressant och man kan hitta jättemycket foton och berättelser och så. Inte bara liksom husför och födda vita död, utan mycket annat spännande. Mm. Precis, det analys vi är inne på, det är ju då ett ytterligare steg om man vill försöka hitta dem i USA, så har ju vi i Arkiv Digital fotograferat nästan 500 svenska amerikanska församlingar. Men sen är det inte alltid folk som emigrerar som vill tillhöra någon församling, utan en del emigrerar ju för att man ska slippa religionstvånget. Men har man tur och hittar dem där, så är de lika välskrivna som de svenska böckerna. Och sist men inte minst, det man inte bör missa, det är ju bouppteckningar. Är det så att man emigrerar när mamma och pappa dör, eller lever, så ska man titta i föräldrarnas bouppteckningar, och man kanske även ska titta i syskonens bouppteckningar. För har man tur så står där en notering om var man har bosatt sig i USA. För att leta i USA annars generellt, så är det ju Ancestry som är en abonnemangstjänst, MyHeritage som också är en abonnemangstjänst, och FamilySearch som är gratis även om de vill att man ska registrera sig. Som har mycket handlingar från USA och andra länder. Kan ju faktiskt säga där också, FamilySearch har ju en väldigt bra sån wiki-sida som det heter, om man söker, alltså har funderingar på släktforskning i andra länder, alltså något annat land än Sverige och Norden och så då. Kan man bara söka där på just ett specifikt land, så har de väldigt mycket information, och det utvecklas ju hela tiden också. Jag kan lägga ut en länk till den också. Mm. Ska jag gå vidare? Ja.
Jag kan väl ta den här själv då, för den handlar om släktträdet. Det är Peter som frågar, vad ser en som får släktträdsinbjudan? Och ser man mer om man har någon prenumeration? Då är det så att den som har ett bygger släktträd hos Arkiv Digital, så är ju de släktträden helt privata. Alltså de är inte sökbara på internet. Men den som har bygger ett släktträd kan ju bjuda in upp till 25 personer per träd att titta på släktträdet. Så att det går bara att titta då. Man har det som vi kallar för visningsläge av trädet. Och det går alltså inte att samarbeta då om ett träd. Det är en sån fråga som vi får då och då. Och när man bygger sitt träd då, och kan man ju till exempel då länka till olika kyrkböcker till exempel då, som källhänvisningar. Och har man inget abonnemang och har en inbjudan och tittar, då kan man inte gå in och titta på de bilderna. Men det kan man göra då om man har ett abonnemang och får en inbjudan till ett träd. Så att om jag bjuder in Ann-Louise att titta på mitt träd, så ser hon, kan hon se de här källorna, så klicka på de länkarna och få upp bilderna då. Medan som jag bjuder in en som inte har abonnemang, så kan den inte se det. Och man måste inte ha ett abonnemang för att titta då på själva trädet. Men man måste registrera sig hos Arkiv Digital. Och det är alltså då inget krav att köpa ett abonnemang heller då för att, bara för att man har fått en släktträdsinbjudan. Så, hoppas det var svar där. Vi går vidare, nu hoppar vi tillbaka till emigration lite grann. Malou här undrar, eller skriver, min mormors mormor emigrerade till Amerika cirka 1875. Jag har hennes namn och födelsedata. Hon lämnade sin son till ett fattighus och for iväg. Hur ska jag leta efter henne? Ja, alltså det är ju samma svar som vi gav tidigare i princip. Jag hade nog försökt börja med om hennes föräldrar lever eller syskon lever vid emigrationen. Titta i deras bouppteckning eller bouppteckningar. Där kan stå uppgifter om var hon vistas i USA. Sen är det lite frågan vilket namn hon har. Heter hon Anna Nilsdotter? Så är det nu ganska många sådana att leta efter i USA. Men har hon ett lite mer ovanligt namn så kan man ju söka i de olika databaser som finns och hoppas på tur. Det man ska tänka på då, det är ju att har man gift sig i USA så får man ju makens efternamn mycket tidigare än man får i Sverige. Utan i Sverige så hade ju kvinnorna kvar sitt efternamn eller patronymikon även om man har gift sig. Men i USA så byter man till mannens direkt. Så det är kanske lite luddigt svar, men det krävs mycket letande. Men börja titta hemma vad som finns i de svenska arkiven och då framförallt bouppteckningarna. Precis, om det finns några ledtrådar som brev eller någonting med foton eller adress eller någonting som kan vara till en ledtråd. Jag tänker ibland kanske man har sådana här bilder liggande som är tagna hos en fotograf där det står orten längst ner. Sådana här typ porträttbilder som är upplistade på papper och så står det fotografens namn och kanske både staden och staten också. Sånt kan ju leda också på rätt väg. Mm. Alla ledtrådar man kan hitta är pusselbitar. Precis. Jag går vidare. Brukar står det, va? En son född som oäkta, endast modern syns i boken. Födelseboken bör det vara som avses då. Senare gifter sig modern och sonen står inte som oäkta längre. Kan man då anta att det är maken som är den som är fadern, eller var kan man eventuellt hitta honom? Det här är ju en egen föreläsning, eller hur Niklas? Ja, det är ju det, och sen är det ju helt och hållet beroende på när det är tidsmässigt också. Mm. Olika tider har haft olika regler och lagar i Sverige. Generellt är det ju så att är det innan 1864 så är det olagligt att få barn i Sverige om man inte var gift. Och om alla sköter sina kort bland tjänstemännen så ska man stämma in mamman och man ska få henne att erkänna vem pappan är.
Nu är det tyvärr inte så överallt, utan ibland så stämmer man inte in mamman, ibland gör man det. Ju närmare 1860-talet man kommer, desto mer ovanligt blir det att man stämmer in dem. Och sen så kan ju mamman tala om att det var en man med blå kläder eller brun peruk eller vad den nu säger som är pappa, utan att namnge honom. Och då kanske man inte hittar mer. Sen att den man gifter sig med, det är kanske lite beroende på hur långt det är mellan barnets födelse och giftermålet. Gifter man sig ett halvår efter barnets födelse så kanske det är lite mer troligt att det är han som är pappa. Men går det 8-9 år innan man gifter sig så kanske det inte är mer troligt att det är han som är pappa. Så det är lite svårt att säga generellt. Men det är ju någon typ av indikation på att han skulle kunna vara pappa. Eftersom man tar bort att det är hennes oäkta och man ändrar det till... Eller ta bort att det är bådas barn istället. Man kan inte skriva bådas uttryckligen utan det står bara son eller dotter. Om det går att DNA-verifiera beroende på när det är tidsmässigt så kan man kanske försöka göra det. Att man letar upp en ättling till pappa eller till mannen som hon gifter sig med. Eller ett syskon till honom. Och testar och så ser man om det är någon DNA-träff och försöka knyta ihop säcken på det sättet också, men ju längre tillbaka det är i generationerna desto svårare blir det. Ann-Louise, du la ut en länk där till den föreläsningen om fader okänd där som Niklas höll i fjol, va? Precis, det gjorde jag. Vi går vidare. Min far Jan skriver här. Min farfar registrerade som 476 i Göteborgs sjömansregister den 12 maj 1891. Hur hittar jag vilka båtar han seglade på? Det är också en eget föredrag. Jag tror Ann-Louise som letar upp länken till det föredraget också. Ja. Vi har inspelat på YouTube. Grundprincipen när man letar i sjömanshus är att man först letar i in- och utskrivningslängder eller register beroende på vad det kallas. Ibland är de uppställda efter nummerna, ibland är de uppställda efter datumet när de blir registrerade första gången. Där hittar man uppgifter om sjömannen, ibland så står det uppgifter om föräldrar, var man kommer ifrån och så vidare. Och sen så hittar man uppgifter och hänvisningar till på- och avmönstringsliggare. Och de liggarna upprättar man ju då när man mönstrar på en båt eller när man mönstrar av en båt. Där finns liggare som hänvisar till sitt eget sjömansdistrikt, alltså Göteborg i detta fallet. Och där finns liggare som hänvisar till om man har mönstrat på andra sjömanshus. Ibland så kan det vara skrivet med olika färger och ofta så står det ett årtal, kolon, en sida. När man väl har hittat vilken båt det är så ska man gå ytterligare ett steg och titta på sjömansrullorna. Och de här rullorna det är då häften, små häften som följer med båten under hela seglatsen eller seglationen. Där befälhavaren skriver in alla personer som tjänstgör på båten, hur mycket de tjänar, vilken vad de jobbar med på båten och de kvitterar sin lön med egenhändig namnteckning och sen stämplar man in när man har visat upp den här sjömansboken på olika håll runt om i världen. Så på det sättet så kan man följa sen hur man har åkt. Vi hade ju en föreläsning om hur man forskar i sjömanshus och Riksarkivet hade för någon vecka sedan också en föreläsning hur man forskar i sjömanshus. Det är möjligt att man kan hitta den på Riksarkivets YouTube-kanal om den inte är borttagen redan. Sen har ju Sveriges släktforskarförbund också en handbok i hur man forskar i sjömanshus som man enklast då hittar antingen på något bibliotek hos någon släktforskarförening eller om man vill köpa den själv så kan man köpa den via Rötters bokhandel, Sveriges släktforskarförbunds bokhandel. Vi går vidare. Robert undrar hur han letar upp ett flygfotat hus
där han bara har dagens adress på eller möjligen ett äldre tomtnummer, till exempel Asmundtorp nummer 2 Dalby cirka 18:30 eller Råga Hörstad nummer 7 1910. Ja, till att börja med flygfotorna är ju från 1950-talet som äldst. Och sen är det ju 60- och 70-talet, så är det 1830 man hade en släkt som bodde där, så är det inte alls säkert att det huset är bevarat. Kommer man in på 1900-talet så är det kanske lite större chans att huset är bevarat. Flygbilderna är inte indexerade på fastighetsbeteckning eller gatuadress eftersom det finns inte i materialet. Utan det vi har gjort är när vi har skannat alla flygbilder, ungefär 4,7 miljoner bilder, så har vi utgått från de kartor som man har gjort, som, alltså den som åkte runt och flög, ritade in flygrutterna. Så man kan hitta ungefär var man har flugit, i vilket område, och sen så får man bläddra igenom områdena eller bildserierna för att se om man hittar flygbilden. Så tyvärr ingen sökingång på vare sig gatuadress eller fastighetsregister, utan man får gå in och leta bland kartor. Och jag kan väl kanske dela och bara visa hur det ser ut. Ja då. Om man inte har sett det så är ju flygbilder ett spännande ämne. Man går in under kartsökningsfliken här uppe till vänster och då får man upp tre stycken stora blå knappar där jag trycker på flygfoto överst. Så återställer jag kartan så vi börjar på hela Sverige. Och sen zoomar man in det område som jag är intresserad av. Nu hörde jag inte riktigt vilket område frågeställaren nämnde. Jag ska se, jag scrollade bort här. Dalby, Asmundtorp, om man nu... Ja, ja, Asmundtorp och Dalby är olika ställen, men vi tar ett i högen här. Så ju mer man zoomar in... nu står det stilla var Asmundtorp ligger, men det spelar ingen roll för tekniken är på samma sätt. Ju mer man zoomar in desto mer detaljerad blir kartan. Och när jag kommer så här långt in så ser jag en massa flygplan. Och varje flygplan, till exempel som vi ser här vid Tostarp, det är en indikation på att i det området är där en bildserie som är tagen. Klickar jag på flygbilden så ser jag att den är tagen 1979 och där är 50 bilder i bildserien. Klickar jag på den så öppnas bilderna upp. Och närmare än så här kommer jag inte i indexeringen, utan nu får jag bläddra och försöka hitta in och se om jag känner igen platserna och därmed lokalisera var jag är. Ofta så har man ju flugit i en logisk riktning. Sen om det är högervarv eller vänstervarv eller uppifrån och ner, det kan vi inte säga. Men husen brukar komma i rätt ordning. Går man tillbaka till kartorna så ser man också att här finns ett antal husmarkörer. Och husmarkören innebär att det är någon av våra användare som har hjälpt till att placera ut exakt hus. Så om vi tar denna husmarkören här, klickar på den och öppnar bilden, så är det någon som har exakt länkat att denna bilden är kopplad till kartan där jag klickade. Så man har hjälpt till att identifiera huset. Här kan man bläddra också. Vissa bildserier har en baksida om det är de här utskrivna bilderna. Till skillnad från de förra bilderna som vi tittar på som var skannade negativt. Vilket innebär att på baksidan så kan där stå en adress. Och allting med flygbilderna handlar ju om att man flög omkring och fotograferade och sen så var det en försäljare som fick en packe fotografier 10 x 15 cm så gick man runt och knackade dörr och frågade om det var någon som ville köpa en uppförstoring på huset. Just här verkar det dåligt. Jo, titta här har vi
Just denna bilden har man då identifierat och pratat med E.A. Möller i Norra Möinge i Asmundtorp. Så där får man ju en bekräftelse på att det är just det huset. Sen om man har tur, nu är inte här jättemycket utmarkerade hus, men om vi flyttar oss ner till Österlen så har vi en användare som har varit jätteflitig och markerat ut alla gårdar som finns. Jag bara låta den ladda. Så ser ni här att här är jättemycket gårdar utmarkerade. Så här har man en ingång, men återigen, det går inte att söka utan man får gå via kartfunktionen och försöka hitta. Just det huset är det två bilder från, ett från 1957 och en från 1987. Och på baksidan, om vi har tur, så står där någonting, men just här så står det ingen adress. Så för att hitta flygbilder, in på kartsökning, öppna kartan till flygfoto, zooma in på det aktuella området och sen så har man tur så är det ett hus som är markerat som någon har gjort. Är det en flygplan så får man bläddra igenom bildserien. Och man ska också titta på angränsande flygplan, för vi vet ju inte exakt hur de har flugit utan man får leta runt lite även här. Den där, nu svarade du på en fråga som är lite längre ner här. Där det var om Monica som undrade om flygfoton och sånt. Så att sen var det någon mer fråga om kartor där, men det kan vi återkomma till. Vi tar här Kerstin som undrar, hur söker man i militära register från första världskriget? Jag har det militära numret från församlingsbok. Mm. Då visar vi det. Vi ska bara... Ska jag dela skärm också? Så, det jag har gjort då är att jag har gått in på registersökning. Och sen så väljer jag källan som heter värnpliktskort. Och här kan jag då skriva in antingen enkel sökning. Där jag skriver in de uppgifterna jag har. Eller så kan jag skriva specifikt förnamn och efternamn, födelseuppgifter, var man är född eller värnpliktsnumret. Och jag gissar det värnpliktsnumret hon har sett i en hushållslängd. Den är ju treställig i det här värnpliktsnumret. Först är det ett nummer på den värnpliktiga och sen så står det i vilket kompaniområde man tjänstgör och sen i vilket år man mönstrar för första gången. De kan vara skrivna på lite olika sätt. Så mitt tips och mitt råd är att inte söka på värnpliktsnumret utan istället använda namnet på personen. Så om jag söker till exempel på min farfar 1917-03-10 så får jag träff på honom. Har man ett lite vanligare namn så kanske man måste skriva in var de är födda eller något sånt här. Jag klickar på en av träffarna, får upp lite mer information och här ser vi då det här värnpliktsnumret. Och klickar på länken och då kommer jag till värnpliktskortet. Nu är inte detta specifikt första världskriget eller andra världskriget utan detta är kortet handlar ju om Stig William Hertzman i detta fallet. Och det har följt honom från han mönstrade in för första gången till han avslutade sin värnpliktskarriär när han var 47 år gammal. Uppe till vänster så ser vi namnuppgifterna. När han är född och var han är född och vad han jobbar med, var han bor någonstans. Sen så ser vi att han tjänstgör vid infanteriet. Här ser vi till och med att man har skrivit in att han har blodgrupp 0. Sen är han utbildad för gevärsskytt och gevärsskytt och sen så har han haft utbildning som kock. Längre ner så ser vi när han har varit inne och tjänstgjort.
Så 1937 har han gjort den första tjänstgöringen mellan 5 oktober och 23 december i 80 dagar. Och han har tjänstgjort vid I6, vid Livkompaniet, och han har haft 3 plus som betyger vitsord. Sen 38 har han varit inne ytterligare 70 dagar. Och sen har det ju hänt lite annat spännande med farfar här, utan han fick tillstånd att åka över till Finland som frivillig i finska vinterkriget 1940. Så där har han varit och tjänstgjort också. Och sen så har han varit inne på repövningar, och på baksidan ska man också titta på, för där kan stå ytterligare uppgifter när man har mönstrat. Och här står att han har fått tillstånd att åka utomlands av överbefälhavaren, och så har han kommit tillbaka från Finland. Och där var ytterligare ett kort på honom dessutom, för det första blev fullskrivet. Och där ser vi då att tjänstgöringsskyldigheten upphör 31/12/64. Så dessa stamkorten eller värnpliktskorten följer en person genom hela deras liv. Har man då någon som har tjänstgjort under första världskriget, så står där vilka regementen man har varit vid. Ibland, inte speciellt ofta, så kan det stå var någonstans. Men vill man ha reda på det, så får man gå vidare till regementets egna arkiv på krigsarkivet och titta på var de olika kompanierna och avdelningarna har blivit stationerade någonstans. Så gå in, gör en registersökning, välj värnpliktskort och sen skriv in namn och födelsedatum, så brukar man hitta dem. Det kan ju vara värt att nämna att alla värnpliktskorten är tyvärr inte bevarade. Där finns de värnpliktskorten som har försvunnit under årens lopp. Exakt vad som har hänt är vet vi inte, men där är luckor i materialet. Tack så mycket. Jag går vidare. Bodil frågar här. Jag har en Ana som dog enligt församlingsboken 1892 i Skedevi, säger man, Östergötland. Detta bekräftas av bouppteckningen, men hon finns inte i någon dödbok. Det finns stor anledning att tro att hon tog sitt eget liv. Kan det vara så att hon inte fick någon riktig begravning? För att ta sista frågan, absolut kan det vara så. Men man borde nog vid den tiden bli införd i dödboken, kan jag tänka mig. Hade det bara varit en begravningsbok och inte en död- och begravningsbok, så är det ju lite annat. Men vid den tiden på 1890-talet så brukar även de som har tagit sitt liv vara införda. Det kan vara så att hon har dött någon annanstans. Och då kan man ju införa i vänförsamlingens dödbok. Så titta runt lite i grannförsamlingarna, eller om du har tillgång till den här Sveriges dödbok, CD-skivan, databasen som Sveriges släktforskarförbund har gett ut, där man kan söka över hela landet. Har du tur så får du träff. Annars så kanske du får acceptera det som finns. Det kan ju vara så att prästen har missat att skriva in personen i dödboken också. Jag tittade här, den församlingen, den är ett eget pastorat, så att det är inte flera församlingar i just det pastoratet, och det hade annars kunnat vara ett alternativ. Ja. Brukar igen, om man vill forska på släkt i Finland, hur går man tillväga då? Då kan vi väl tipsa om den nya handboken Släktforska i Finland, som Sveriges släktforskarförbund gav ut. Det var nu i samband med släktforskardagarna i Östersund. Precis. Så att då är Ann-Louise säkert snabb som blixten här och lägger ut en länk till den. För den går att köpa där. Den finns säkert att låna på vissa bibliotek och så, precis som du sa i något annat fall, Niklas. Ja, precis. Och sen är det ju Family Search Wikipedia-sida om Finland som har bra information. Sen är ju olika länder har ju olika regler att förhålla sig till vad gäller sekretess och offentlighetsprinciper och så vidare. Så det kan vara bra att man kollar lite på det också innan man ger sig kast och fördjupar sig.
I Finland så är det ett stort pågående projekt som heter HISKI, H-I-S-K-I, där man gör register till födda vita döda böcker. Och sen har även Finska släktforskarföreningar och Finska riksarkivet digitaliseringar, precis som vi har i Sverige. En del är skrivet på svenska, en del är skrivet på finska, och under vissa tidsperioder så kanske vissa saker även står på ryska, men man klarar sig hyfsat bra på även svenska. Och man lär sig vad de olika finska orden betyder för födda vida döda man har hållit på ett tag. Bodil skriver här att hon har köpt en ny dator. Ladda ner programmet. Ja, vårat egentligen behöver ju inte laddas ner eftersom det körs då i en webbläsare. Och förde över min forskning såg det inte, så jag körde över det igen. När jag sedan arbetade med min fasters man och hans familj såg jag att jag hade det på två ställen. Hur gör jag för att få bort mina 4 000 personer som är dubbelt? Över 8 000, men jag ska bara ha 4 000. Alltså jag undrar om det är i vårt släktträd. Nej, det känns för att, inte som det. Nej, för att det går nämligen inte. Vi har inte den funktionen att importera en sån gedcom-fil in i ett befintligt träd. Så att har man importerat sitt träd så går det inte att lägga till fler genom en gedcom-import helt enkelt. Så att kolla vilket program eller vilken tjänst det här gäller där du har fått de här dubbletterna. Är det Disjen så har ju de en omfattande fadderverksamhet. Man kan ta kontakt med fadder och få hjälp. Är det något annat utan de svenska programmen, Min släkt eller Jenny till exempel, så får man ju ta kontakt med de som har gjort programmet och fråga om de kan hjälpa till. Annars så kanske man kan ställa frågor i någon släktforskargrupp på Facebook. Vi har nog inte möjlighet att hjälpa till med det. Ja, vi Malou undrar hur man letar efter släktingar som flyttade till Danmark runt 1880-1890. Det känns lite som man upprepar sig här, men det är... Ja, de har ju skrivit frågorna många här innan vi började svara. Danska riksarkivet har en tjänst som heter Arkivalier Online. Det finns också en tjänst som heter Danish Family Search. Louise lägger ut länk här. Där de har de här kyrkböckerna och andra handlingar digitalt tillgängliga och sökbara. Sen är det en massa register både på Ancestry och på MyHeritage som man kan söka i. Skillnaden med Danmark mot Sverige är ju framförallt att de inte har hushållslängder och församlingsböcker, utan födda vida döda har de precis som vi har i Sverige. De använder konfirmationsböcker och vaccinationsböcker mycket mer än vad vi gör i Sverige. Och sen har man folkräkningar eller folketällningar med jämna mellanrum. Det är inte lika enkelt att följa personerna i Danmark som det är i Sverige, men det går hyfsat bra att släktforska även i Danmark. Och är man ute på Facebook så kan man leta reda på en av de danska släktforskargrupperna och ställa frågor där. De är lika hjälpsamma som vi är i Sverige. De har lite andra sekretessregler i Danmark än vad vi har i Sverige, och det ska man vara uppmärksam på. Man får inte publicera uppgifter i de här Facebookgrupperna om nu levande personer eller om de har dött inom ett visst antal år och så vidare. Så kika lite i reglerna som finns innan man skriver en fråga. Sen har vi Urban som undrar om man kan hitta lantvärnsmän från 1808 i de militära arkiven. Det kan man. De är på krigsarkivet. Jag tror att vi i Arkiv Digital har digitaliserat 3, 4, 5 volymer. Och om jag kommer ihåg rätt så gäller det Åland, ju som en van del av Sverige då. Och sen finns där lite andra spridda skurar. Jag vet att vi har en del handlingar från Skåne eller lantvärnet. Men det är inte speciellt mycket som är digitalt tillgängligt. Men där är stora arkiv, säger jag, på krigsarkivet med handlingar om lantvärnet. Och krigsarkivet finns ju idag ute i Arninge utanför Stockholm.
Sen om det är norr söder, det vågar jag inte säga, men det kan säkert Ann-Louise. Det är norr om Stockholm. Norr om Stockholm. Mm. Jag kunde inte heller det så. Ja. Vi går vidare. Eller vi har bara Karin här som skriver att hon tycker det är bra att den här frågestunden är på kvällstid. Eftersom hon då har svårt att vara med och lyssna live då på dagtid. Så Arnold undrar om det finns något register över gratialiststugorna. Nu kan jag se vad det står. Om stugorna vet jag inte. Däremot så finns det i de vanliga generalmönsterrullorna oftast förteckningar över gratialister. Och det är ju då militärer som har blivit gamla och får en liten peng som pension för att de har tjänstgjort för svenska staten. Just stugorna har jag inte sett någonting om överhuvudtaget. Så jag hade nog föreslått att man tar kontakt med krigsarkivet och ställer frågan till dem. För det är ju de som är expert på allt det militära och de handlingarna som finns. Mm. Arnold frågar också här om det finns något register över ryttare. Det gör det, absolut. Om det är under det indelta Sverige, alltså slutet 1600-talet, början eller till slutet på 1800-talet, så ingår de ju i vårt generalmönsterregister. Vi kanske ska passa på att visa lite utav det också. När visa lite grann vad man kan söka på där. Så. Ja. Då går vi in här igen och gör en registersökning och så väljer jag generalmönsterrullor i listan. Här står lite allmän information om vad generalmönsterna innebär. Och sen så är här en lång lista som jag vet att Andris bland annat har jobbat mycket med. Där vi har skrivit vilka regementen och vilka mönstringsrullor som ingår i det sökbara registret. Jag kan söka en fritextsökning och skriver in de uppgifterna jag har. Det man ska tänka på det är att inte skriva för mycket. För ju mer man skriver desto mer måste ju finnas i registret. Jag kan också specificera namn, födelseuppgifter, åldersuppgifter och de olika militära uppgifterna. Låt oss säga att vi ska söka på en av mina förfäder. Han heter Salomon Bengtsson Trofast. Och Trofast är ju då hans militära namn. Så jag skriver Salomon Trofast. Och så får jag 13 stycken träffar. Och då ser jag här att troligtvis så handlar ju alla dessa om samma person. Han tjänstgör vid Smålands grenadjärbataljon alla tillfällena. Och klickar jag in på en av dem så ser jag lite vad som är registrerat här. Har han nummer 120 och klickar jag på länken till källan så kommer jag direkt till rätt sida i generalmönsterrullen. Och här ser jag då att han är nummer 120 vid Sunnerbo kompani i Smålands grenadjärbataljon. Och rusthållarna, alltså de som ser till att han har ett ställe att bo på och på något sätt betalar för honom. Och i gengäld så får de lite skattelättnader. Har vi Jonas Andreasson, Anders Månsson, Isak Isikshult, Anders Jonsson, David Olsson, Anders Olsson och Bengt Svensson. Och siffrorna framförs då hur stora mantal deras gårdar är. Sen så står här Peter Lind avskedad med vid generalmönstringen den 18 juni 1838. Och 1838, november den 3, antagen Salomon Trofast. Smålänning, 22 och ett halvt år gammal. Han har varit i tjänst 2,5 år. Han är 6 fot, 1 tum lång. Han är gift. Och nästa kolumn är det som handlar om föregående mönstring. Och där skriver man att man är närvarande, begär och får avsked för ålder och sjuklighet med anmälan till underhåll. Man har bevisat alla fältslag och
bataljonen deltagit i sedan 1789. Och det gäller då den här Peter Lind. Och det nya approberas, vilket betyder att han antas. Så Salomon Trofast blir anställd 3 november 38. Det är först vid mönstringen 41 han verkligen blir antagen och inskriven i rullorna. Och sen kan jag fortsätta klicka och titta på han 47 till exempel. Då har han fortfarande nummer 120 i samma kompani. Här ser vi rusthållarna. Här ser vi att han är 6 fot 1 tum lång fortfarande och han är gift och han är närvarande i mönstringen. Och sen fortsätter vi så till han får avsked kanske, och här hittar vi då en förteckning på det vi pratade om tidigare, nämligen en lista över gratialisterna. Vi kan väl bläddra till första sidan. Denna är från 1883. Här står förteckning över de gratialister som är anvisade att uppbära sitt underhåll på Kungliga Smålands grenadärbataljon för 1883. Och sen är det uppdelat i efternamn. Går man lite långt här. Och under bokstaven T så hittar vi här Salomon Trofast. Här står när han är född. Här står när han slutade sin anställning. Han var grenadjär och han får 3 riksdaler eller 3 kronor och 24 öre i gratial. Så det är inte jättemycket pengar, men det blir ett litet tillstånd för att han har tjänat svenska staten och får en liten pension. Så generalmönsterrullar under registersökning och sen så skriver man i lite de uppgifterna man har. Jag kan ju fylla på, har jag bara en Salomon till exempel så får jag ju över 3300 träffar. Men om jag då till exempel vet att han är vid Skaraborgs regemente som skriver in det också, så blir det istället 42 träffar. Så det är lite smarta sökningar, så brukar man hitta rätt i de generalmönsterrullorna. Och ryttarna, det var väl det som nämndes i frågan, är ju då meniga som tjänstgör vid ett kavalleriregemente. Jag har faktiskt fått en fråga direkt till mig. Jag vet inte om det är miss, och vi glömde säga det att vi vill att ni skickar frågorna, så skriver dem direkt i chatten så att alla kan se dem, för att det är väldigt lätt för oss annars att missa frågor om de hamnar direkt till oss då. Men det är en Karl-Erik som frågar om det finns en förteckning över karolinerofficerare. Han har en Anna som anges född 1682 i Sölvesborg, och hans son var också karolinerofficerare. Det gör det. Om jag går in och delar skärm igen här. Tänkte det var ju lite samma område där. Så. Det är det. Dels så har vi dem i de olika generalmönsterrullorna som vi visar precis. Och där är ju då hänvisning till respektive regiment och kompani. Men om man går in under arkivsökning och trycker eller skriver tryckt litteratur, så hittar man en bit ner någonting som heter Levenhaupt. Det är 2 böcker som heter Karl den XII:s officerare, biografiska anteckningar av Adam Levenhaupt. Nu är väl Karolina en liten bredare, för det kan ju även vara hans pappa som definieras som Karolin, inte bara Karl den XII utan även Karl den XI och Karl den X. Men om det är under Karl den XII:s tid, så in och kika i dem. De är uppställda namnvis. Och detta är då officerare som har tjänstgjort under Karl den XII:s tid. En sammanställning av deras militära karriär. Om man vill titta på handlingar som är innan 1683, så finns det någonting som heter rullor 1620-1723. Det är en jättestor serie med nästan 1800 volymer. Och detta är alltså en förteckning, ett personregister till
officerare. Vi ska öppna upp en. Så hoppar vi in någonstans. Så hittar vi till exempel här en predikant, var inte så roligt. Nu får jag bara predikanter för det. Här har vi en Anders Jönsson Jonsson, lite vad man vill kalla honom, grubb. Han har tjänstgjort som fänrik vid Alexander Leslies regemente från Närke och Värmland. Och han har tjänstgjort 1626 och 1627. Och sen blev han löjtnant 29, 31, 33, 34, 35, 36 och 37. Och man uppmanas att vända på sidan. Och där ser man också att han har fått fullmakt att vara kapten 1635. Med hänvisning till krigskollegiets registratur. Dessa hänvisningarna, 31 till nummer 4, får man då leta reda på. Vi kan filtrera och bara leta fram 1631 års rullor. Och så ska vi leta reda på nummer 4. Så öppnar vi upp den. Och i början så brukar det finnas ett litet register. Ibland är det handskrivet och ibland så är det maskinskrivet. Och här har vi då ingångar. Just i detta fallet så stod det ju inte vilket kompani han tjänstgjorde vid. Men om jag hoppar in någonstans så hittar vi ju de militära rullorna här. Från 1631 och Närkes kompani. Här har vi kaptenen Per Didriksson och löjtnanten Marcus Davidsson, fänrik Abraham Andersson och fältväben Per Karlsson med flera. Och sen längre ner så hittar vi korpraler, mönsterskrivare och sen har vi de enskilda gemena soldaterna i detta fallet. Så lite vad definitionen av Karolin är. Men är det under Karl XII:s tid? Officerare, titta i tryckt litteratur och Levenhaupt på namnet. Mm. Tack så mycket. Då snuddar vi lite grann vid en fråga där som någon hade här någonstans om hur man lär sig, en tips om hur man lär sig tyda gammal text eller någonting, va? Just det. Men det är väl övning, övning, övning. Än så länge är det övning, övning, övning. Mm. Och sen finns det ju kurser också, visst finns det det. Ibland är det ju att de lokala släktforskarföreningarna anordnar ju. Jag tillhör ju Skövde och de hade för 1,5 år sedan ihop med några andra föreningar här i området och bjudit in en som heter Thomas som är väldigt duktig. Så att vi satt en halv dag där. Och precis. Och Släktforskarförbundet har en lärobok också i hur läser man gammal handstil, och jag tror det är väl en DIS-förening i Östergötland med DIS-filbyter som har gett ut en lärobok också i läsa gammal handstil. Mm. Annars är det träning och träning och träning. Mm. Man håller ju på att försöka lära datorer och läsa den gamla handstilen, men vi är inte riktigt framme ännu, men någon gång i framtiden så kommer man att få hjälp. Mm. För det var Margareta som hade skrivit det. Vi ska se här, är vi... Det var precis, ja, hon kom precis efter den fråga jag tar nu. Där Marie skriver, toppen med alla register. Man kan söka födda, vigda, döda ända tillbaka till 1750. För att söka en död skriver man in namn och sedan dödsdatum. Det är ju antagligen dödsdatum man söker. Det vore bra om man kunde fylla i födelsedatum eller födelseort för att hitta. Kan det läggas till som sökkriterium, frågar hon. Ja, det enkla svaret på den frågan är ju att nej, det kan man inte eftersom det inte är registrerat. De registren vi har gjort på döda, där har vi utgått från dödboken. Ibland så kan det stå ett födelsedatum, men det är oftast långt in på 1800-talet det datumet står. Annars så är det kanske en åldersuppgift. Eller så får man återigen söka lite smart på namnet, var man bodde och kanske ungefär när man dör för att hitta det. Vi har inte jobbat på samma sätt som Sveriges släktforskarförbund när man har gjort dödskivan, att
man går in och försöker identifiera personen och leta upp, utan vi har hellre satsat på att skapa fler register, att lägga ner tiden på att fylla på och komplettera med andra uppgifter. Mm. Madeleine här. Jag har lärt mig söka i födelseboken plus husförhörslängder. Min fråga är, hur lär jag mig nästa steg? Testa. Jobba. Nej, kanske det är väl... en kurs, en släktforskningskurs som finns på många ställen. Precis, och så har ju vi i Arkiv Digital en handbok eller lärobok hur man släktforskar, som heter Släktforska på riktigt. Som är skriven av en av våra styrelsemedlemmar, Håkan Skogsjö. Den är såld i mycket mer än 10 000 exemplar, så det är ju en bra bok som har strykande åtgång. Så har man inte kikat på en handbok, så är ju det tipset. Jag la ut en länk i chatten med lite mer information om boken. Och sen är det ju att vara nyfiken. Och har man letat i födelseregister och hushållslängdsregister och vill gå vidare, börja titta i bouppteckningsregister till exempel. Där kan ju finnas handlingar som är innan det som är register på. Och då får man bläddra från sida till sida och leta. Målsättningen är väl någon gång i framtiden att ha register på allt, men där är vi inte ännu, inte på många, många år. Så då får man försöka släktforska som man gjorde innan det fanns en massa register. Det finns domböcker man kan läsa, där finns mantalslängder. Klicka runt, titta på YouTube-filmer. Vi har en film som heter Hittade förbjudna, där vi pratar om hur man letar i domböcker och fängelsehandlingar. Så där är mycket man skulle kunna grotta ner sig i, men allting handlar ju lite om vad det är för folk du letar efter och var de bor och hur nyfiken du är själv på att leta efter uppgifter. Men det är just det där med metodiken där, precis där med födelseboken och husförhörslängden och lära sig hur olika slags volymer hänger ihop och den biten. Sen ett tips är ju alltid att börja skriva upp källor direkt. Det är ju ett vanligt nybörjarfel som jag tror vi alla kan skriva under på. Källa AD eller källa Riksarkivet eller källa mormor eller någonting. Så det är ett tips från mig i alla fall. Men källan är inte bara AD och Riksarkivet, utan det är vilken bok och vilken sida. Jo, men precis, det är det jag menar, att nybörjarmisstaget är att man skriver bara Riksarkivet eller bara Arkiv Digital. Men man behöver ju veta exakt vilken bok och var i boken det är då, för att hitta det. Och anteckna gärna allt man ser när man hittar någonting. Även faddrar vid barndop, för det kan vara nyttiga ledtrådar någon gång i framtiden när man försöker kartlägga släkten, att titta på vem som är dopvittne vid anornas barns dop, för det kan ge ledtrådar när man ska leta vidare. Thomas här undrar, var kan man hitta ägarlängden för en fastighet? Det är väl frågan vad definitionen av ägarlängd är, men om vi börjar bakifrån, så är det ju att man tittar i mantalslängder och jordeböcker på fastigheten, och där kan man ju följa dem år för år, vem som bor på gården. Sen är det beroende på vem som äger gården. Det kan ju vara bonden själv, att det är ett skattehemman. Det kan vara ett frälsehemman, då är det ju en adlig person som äger gården men någon förnyttjade. Eller så kan det vara kronohemman, och då är det ju staten och kungen som äger hemmanet. Kommer vi fram sen när det är hushållslängder, så kan man ju följa dem i hushållslängderna. Och det kan man ju göra hela vägen fram så länge de finns. Och vill man sen gå över och titta när man köper och säljer fastigheter, så finns det i lagfartsböcker och inteckningsprotokoll om man belånar det och så vidare. Så det finns många olika serier man kan gå in och titta i. Nu är det någon som har delat skärm här på något sätt. Ser du, Alex? Ja, precis. Jag
Så, jag vet inte riktigt hur det gick till, eftersom det var någon som kan dela skärm, men ja. Det kanske var, nej, det var att dela whiteboard var det. Så det var något. Ja. Sen är det, pratar vi 1900-tal, så finns det ju de här byggserierna Guds och gårdar till exempel. Där man kan gå in och leta på gårdarna och se vem som har bott där. Det man ska vara uppmärksam på där, det är ju att de som är med där, det är ju bara de själva som har bestämt att de vill vara med där och betalt en peng för att vara med i boken. Vill man inte bli det så behövde man inte, så kommer man inte med i boken. Är det en lantbruksfastighet så finns till exempel jordbruksräkningen 1944 sökbar i Arkiv Digital, där man kan söka på fastigheter och namn. Så där är många ställen man kan använda för att leta på vem som har bott på ett ställe. Och jag vet inte om tankarna är lite mot, det sitter i väggarna, men så enkelt som de visar på en timme, det är det inte i verkligheten, utan där ligger mycket arbete bakom innan de presenterar slutresultatet. Mm. Vi går vidare här. Ulrika har ett problem, för hon håller på att renskriva en dom som innehåller då förhör, häktning, vittnesmål med mera. Gäller då ett mord på en kvinna i mitten av 1890-talet uppe i Arjeplogs tingslags häradsrätt. Och så saknas då tyvärr de sista sidorna i domen. Och att sidorna i våran fotografering då är i följd, men det verkar som att det saknas då sidor i själva boken. Kan saknade och lösa sidor ur till exempel en dombok finnas inskannade eller fotograferade, inbundna då antar jag menar, på ett annat ställe, sist i boken eller annan plats? Jag vill så gärna ha avslutet på domen. Ja, det är väl bläddra i den ja, boken då. Alltså, man kan ju varken svara ja eller nej på den frågan, utan man måste titta för att se om det är så. Mm. Det man även ska undersöka, det är ju då om det finns en så kallad renovation av domboken. Att nu är det ganska långt fram mot nutid, så det är inte säkert. Men det var ju så att man gjorde avskrifter och renskrifter av alla domböcker och skickade in till hovrätterna för att man skulle kolla att samma typ av brott gav samma straff. Så där kan finnas renoverade domböcker som det kallas. Och de ligger då i något som heter advokatfiskalens arkiv i hovrätten. Och är du uppe i norra Sverige så är det ju Svea hovrätt. Har målet gått vidare till hovrätten så kan ju även hovrätten ha avskrifter av hela underdomstolens handlingar och protokoll. Och har det gått upp till kungen, om det nu är något lite allvarliga brott som man har överklagat hela vägen upp, så kan ju där finnas uppgifter också. Så helt hopplöst är det nog inte att hitta det, men det kanske krävs lite letande. Mm. Vi ska se här. Eva skriver, hon letar efter sin mormors mor i Norsjö i Västerbotten. Jag vet på vilka gårdar hon tjänar piga runt 1856. Till exempel Björknäs och Kvasiträsk. Men hur hittar jag en karta med namnen på de gårdar som fanns då? Jag har letat på Lantmäteriets historiska, försökt googla men hittar inte någon fastighetskarta från den tiden. Så hon skriver i tillägg här att troligen någon av männen där, citat, okänt far till min mormor. Vi har ett namn, Ajausljonken, som traderats i släkten, men han svor sig fri på tinget och for sedan till Amerika. Ja, alltså har man letat på Lantmäteriet så är det ju de som borde ha kartor. Men mitt tips är att försöka ta kontakt med någon hembygdsförening på plats eller släktforskarförening och fråga om de har någon kunskap i ämnet. Det kan vara att man träffar på någon riktig eldsjäl som har gjort en egen inventering av alla torpen som har funnits i församlingen eller vad det nu kan vara. Så testa och ta kontakt med någon förening i området och fråga. Mm. Flygfoton och kartor har vi haft. Sen har vi Sundberg som undrar,
efterlyser en mer flexibel utskriftsfunktion till släktträdet eller finns det dolda möjligheter? Det finns inga dolda möjligheter. Och i fortsatt arbete så finns det med då att utveckla utskriftsfunktionerna. Men som alltid så kan vi inte exakt säga då när det här blir klart och sånt. Utan, men det finns med då i det fortsatta arbetet, kan vi säga. Sen har vi Lillemor som undrar varför man inte kan redigera källor i släktträdet. Vid familjebild där föräldrarna är anor så syns inte anan i syskonlistan och inte vald person. Om inte vald person är en ana och inte vald person är en ana, kommer den ändringen? Och så hoppas hon att syskon kommer att visas i vyn relationer och i familjevyn i framtiden. Den kan ju jag ta. Jag vet inte riktigt vad du avser där med redigera källor i släktträdet. Där skulle jag faktiskt, om du kan skicka den frågan till kundtjänst så är det lite lättare att gå in där. För att du kan ju ändå gå in och redigera källor. Du kan ju dels gå in på händelsen i sig. Sen når du ju alla källor via inställningar. Som du, inställningar når man då längst ner till höger. Så att, men om du kan precisera lite mer så är det lättare att svara och titta på det. Vid familjebild, jag tror att du menar det som heter familjevyn. Så syns inte anan i syskonlistan. Alltså, jag vet, jag kan ni tolka det här lite eller vad? Så jag, kan det vara, det kan det vara i personkortet under relationer? Ja, ja men det är det ja, precis. Men om du tar fram det som heter personöversikt som är en ganska ny vy som kom i våras så syns ju, visas ju mer där då. Ska jag... Jag bara förbereda här. Ska kika så. Sen är det väl en liten definitionsfråga om det är den här relationslistan i personkortet så är det ju huvudpersonens anhöriga som visas. Mm. Mm. Och man är ju inte, man har ju ingen relation till sig själv ju. Nej. Jag kan ju bara visa här. Ska vi se om vi... Vi ser om jag får rätt här. Så om jag delar här nu så ser ni ett släktträd, eller hur? Ja. Bra. Här har jag då en som heter Axel Dahlström som fokusperson. Och dels som jag klickar där så kommer det här. Det som du nämnde Niklas, det så här heter personkort. Här under relationer visas då föräldrar, maka då partner och barn. Och då är det ju så att i det här fallet så är den här Axel, han är släktträdets huvudperson. Och då är det hans anor då, raka anor där, eller ja, som får en röd droppe. Och hans ättlingar då, barn och barnbarn och barnbarnsbarn, de får gröna droppar. Så att, men i den här relationen här syns ju då, visas inte syskon. Men här finns det en symbol som är för det som heter personöversikt. Och den kan man nå antingen här via personkortet eller så kan man nå den här direkt från trädet också. Så finns den här. Och klickar jag här så stängdes personkortet där och så får jag upp det här som heter personöversikt. Och här kan jag dels, ja för den, just nu finns det för den här Axel inga bilder inlagda. Men här finns det lite summering så att här ser man till exempel hans föräldrar. Man ser hans partner här. Man ser hans barn. Och här nere finns även då hans syskon. Så att här i den här vyn här kan du ju se syskonen då som du efterfrågade. Men i då den här
familjevyn här, det du efterfrågar här, att du vill ha med syskonen här då. Och då är det syskon till den här personen. För här i familjevyn så utifrån den här personen som har föräldrarna ovanför sig och en partner under. Den här då är fokusperson. Så här syns ju då alla barn som den här personen hade då tillsammans med den här partnern. Ja, de var ju gifta de här då. Så jag vet inte om du har utforskat och sett den där personöversikten. Och att du har sett här. Mm. Ska vi nöja oss med det på den frågan? Ja, och sen är det ju uppmanat, precis som du gjorde, Cissi, att skicka ett mejl till kundtjänst. Mm, precis, så är det lättare att titta. Och man kanske kan titta på någon specifik uppgift där och så. Så att... Och jag la in en länk till kontaktuppgifterna till kundtjänst om man inte har dem. Jättebra. Om jag tar in till så kan du ta över sen här, Ann-Louise. Ja, Lina frågar här, kyrkbok hänvisar till GB eller NB med sidnummer, men var ska jag leta? Den där kan jag faktiskt svara på, för det är en relativt vanlig fråga som kommer till kundtjänst, kanske inte varje månad, men varannan i alla fall. Där GB, det står för gamla boken, det kan ibland stå GL och stå då för gamla längden. Och följaktligen står då NB för nya boken, eller NL står för nya längden. Så att alltså kommande husförhörslängd eller församlingsbok eller föregående då. Och för att krångla till det lite, är det en stor församling som har flera böcker i samma omgång, så behöver det inte vara numret innan och numret efter på boken, utan det kan vara ett hopp också. Ja, men precis, att det finns ett visst antal. Så i bästa fall har då de föregående samma årtalsintervall, men det är inte alltid det heller händer, eller är så. Men du är inte första som frågar det där och garanterat inte den sista heller. Så, så ta över du, Ann-Louise, får jag vila min röst lite. Du får vila rösten lite. Då har vi Ulla och Nils som undrar om herdeminnen, om de finns digitaliserade och i så fall hur söker man i dem om man har präster i släkten? Mm. Då delar jag skärm igen. Gör det. Den ska vi dela. En del herdeminnen har vi tillgängliga i digital. Om man går på arkivsökning och så skriver man herdeminnen. Så ser vi att här hittar vi 4 stycken herdeminnen. Göteborgs stift, Skara stift, Uppsala stift och Växjö stift. Böcker har ju den egenheten att det kan vara upphovsrätt på dem. Om de är skrivna hyfsat nära nutid. Så alla böcker är inte digitalt möjliga att scanna eller göra tillgängliga. Men om vi hoppar in på Växjö stifts herdeminne, så ser vi här att det är 8 stycken delar, och oftast så, om man är lite nyfiken, så hoppar man in i en bok och så bläddrar man och så ser man hur den är uppbyggd. Och här kom vi direkt in i Sunnerbo kontrakt, så här var inget register i början på boken. Då tittar vi i slutet, var är något register där? Och lite tillägg och rättelser, och här hade vi ett litet innehållsförteckning i alla fall. Så här hittar vi ju in till rätt del av, till exempel om jag har en kyrkoherde i Berga, Vittaryd och Döra. Då är det på sidan 108. Och går jag då till sidan 108 så hittar jag början på pastoratet. Och sen ligger uppgifterna om kyrkoherdarna kronologiskt. Man börjar med äldsta tid och sen så bläddrar man fram mot nutid. Och sen är det ju beroende på när boken skrevs hur långt fram i tiden man har gått. Men det man ska göra också, det är ju att titta i slutet på sista delen. För här kan man oftast hitta ett samlat register. Här har vi dels ett
kontrakt och sockenregister med hänvisning till vilken volym det är och vilken sidnummer. Och sen så finns här dessutom ett namnregister. Så om jag söker Wikelius AE i Räftele så finns han på sidan, eller i bok 5 på sidan 212. Och letar reda på bok 5. Hoppar till sidan 212. Så om allting stämmer så ska jag hitta AE Wikelius på den sidan, och det gjorde jag. Så en del herdarminnen finns på Arkiv Digital. En del herdarminnen finns på bibliotek. Man kan hitta det på antikvariat. Släktforskarföreningar kan ha herdarminnen i sina bibliotek. Och sen är de kronologiskt för varje församling. Och har man tur så finns där en innehållsförteckning eller ett namnregister som underlättar letandet ytterligare. Då går jag vidare. Då har vi Mats som undrar om det finns bouppteckning på alla avlidna eller kan någon saknas och i så fall varför. Han söker en person som har avlidit 1935 och han har nu kommit till 1940 års bok och undrar om de kan föras in många år efteråt. Många frågor i ett, men där kommer ju lag i Sverige 1734 att man ska göra bouppteckning efter alla som avlider. Nu vet alla som har tittat i bouppteckningen att det är inte fallet. Jag har ingen uppskattning om hur många bouppteckningar som finns, men mellan tummen och pekfingret, om jag tänker rätt upp och ner, så kanske 20% kanske finns. Om vi pratar 1700-1800-talet, så det är nog mer vanligt att det saknas än att det finns av någon anledning. Varför kan det då vara så att det saknas? Ja, det kan ju vara så att man inte har några pengar och då tycker man inte det är lönt att göra en bouppteckning. Det kan vara så att man gör bouppteckning efter den första som dör men inte efter den andra. Det kan vara så att man gör efter den andra men inte efter den första. Det kan vara så att man skiftar under föräldrarnas levnad som man inte tycker det är lönt att göra en bouppteckning eftersom de inte äger något längre. Allt det vi hittar vad gäller bouppteckningar är dessutom en avskrift man gör. Det är ju arvingarna som får själva originalbouppteckningen. Och så gör man en avskrift och så binder man in dem i handlingarna som vi hittar på respektive domstolsarkiv. Om man inte har bundit in dem direkt så kanske de har legat på hög på ett bord i tingsrättens handlingar eller salar. Och sen så har man frusit en kväll och så har man tänt eld på brasan och så har man använt en bouppteckning. Så där kan finnas många, många, många anledningar till att det inte finns en bevarad bouppteckning. Varför en specifik bouppteckning finns, det är omöjligt att svara på. När vi kommer fram så långt som på 1930-talet, då är min känsla att det borde finnas bouppteckningar. Att du har suttit och bläddrat, det är jättebra. Men Arkiv Digital har ju ett sökbart bouppteckningsregister som är heltäckande på 1930- och 40-talet. Så mitt tips är att har du inte gjort det så sök i det registret. Det kan vara att en bouppteckning dyker upp långt senare. Absolut, jag har sett exempel på bouppteckningar som kommer 70 år efter personens död. Och det är lite hopplöst om man sitter och bläddrar. Det kan också vara så att personen inte ägde någonting och har man bott i en stad då så kan det finnas fattigbevis och då är det prästen som skriver ett intyg att personen inte hade några pengar och då gör man ingen bouppteckning efter dem. Så där kan finnas olika anledningar, men har du inte tittat i och sökt i Arkiv Digitals bouppteckningsregister så är ju tipset att göra det. Och sök inte exakt stavning utan sök lite smart med lite wildcards och så vidare. Så hoppas vi att du
du hittar det du letar efter. Men som sagt, det är ingen garanti att det finns alltid. Kerstin undrar om vi lite kort kan beskriva hur man bäst söker efter personer i Stockholm under tidigt 1900-tal. Hon tycker det är svårt och hon tappar bort dem hela tiden och har svårt att se tidpunkter. Stockholm är ju Stockholm, säger vi som inte bor i Stockholm. Jag vet inte om ni som bor i Stockholm håller med mig, men det är väl resten av landet som är annorlunda då. Jag har ju inte mina rötter här, så jag kan hålla med dig på så vis. Man har inte hushållslängder i Stockholm, utan man använder någonting som heter rotemansarkiven eller rotemännen. Det var så mycket folk som flyttade in och flyttade ut och flyttade kors och tvärs i Stockholm att prästerna inte klarade av att föra kyrkböckerna. Så man tillsatte en på något sätt civil ordning att man skulle ha ansvar för sina kvarter och sina gator och föra dokumentation. Rotemansarkivet är 1878 till 1926 tror jag det är. Lite reservation om jag kommer ihåg årtalen rätt. Och alla de rotemanshandlingarna ingår i Arkivdigitals stora befolkningsregister BIS, befolkningen i Sverige 1847. Så söker man i dem där så hittar man också folket som bor i Stockholm. Gäller dock fram till 1926 bara, eftersom det är så långt längderna går. Vill man forska efter 1926 så får man följa dem i lite andra handlingar. Till exempel mantalslängder. Där finns förteckningar över de som flyttar in och flyttar ut från Stockholm och de som dör. En handling som är spännande att titta på. Jag ska se om jag hittar den lite snabbt här. Och så ska jag dela skärm. Så, nu har jag sökt mantal här. Och då får jag någonting som heter mantalsregister för Stockholms stad. Jag sa ju att rotemannen slutade 1926 och 1927 börjar man föra dessa mantalsregisterna. Och de finns då i Arkivdigital från 1927 ända fram till 1975. Och gäller Stockholm. Nu tar jag män 1949 och klickar in i det. Och då hittar man ju här till exempel Konrad August Haglind, före detta chaufför, när han är född och han bor på den adressen och sen så tillhör han ett distrikt och någon typ av kod. Och de här förkortningarna står ju säkert i början på boken och ser vad de betyder. Så 1927 och fram till 1975 så in och kika i de som heter mantalsregister för Stockholms stad. Uppdelade på män, kvinnor och lite olika bokstäver, vad de har för efternamn. Vi kan ta en kvinna på bokstaven L 1941. Då ser vi här Lagerhelm, Hildur Carolina, enka, född 1865. Hon bor på Vanadisvägen 32. MT. Ska vi gissa, det betyder Matteus församling kanske. Vi ska se vad, om här står någonting specifikt. Nej, vi gjorde det inte i denna boken. Jo, här står det. MT, Matteus församling. Och sen är det ju födda, vida, döda och flyttlängderna som gäller i Stockholm egentligen. Att man hänvisar mellan de olika längderna så... Har man hittat in och verkligen sätter sig ner och antecknar och försöker förstå alla förkortningar som står så får man hänvisningar mellan olika längder. Till exempel så kan det i en vigsellängd stå en hänvisning till när personen flyttade in. Där kan stå hänvisningar till när man får barn och där kan stå hänvisningar till när man flyttade ut. Så det är lite extra klurigt att forska i Stockholm men omöjligt är det inte. Perfekt. Ulla och Nils undrar om testamenten är digitaliserade.
Nej, det skulle jag inte säga, inte generellt. För testamentet är de inblandades egen egendom. Det är inte alltid man har registrerat in dem vid tingsrätten. Utan jag kan ju skriva ett eget testament och ha det hemma. Och är det inte inregistrerat i någon domstol så finns det ju inte mer än hos personen. Ibland så kan man ju hänvisa till testamentet i en bouppteckning och där kan ju finnas en avskrift. Kan också finnas avskrifter i domböckerna om man gör en testamentsbevakning eller något liknande. Men generellt så skulle jag nog säga att nej, det är de inte. Men såklart det kan finnas. Mm. Birgitta hon skriver så här. Jag har en släkting som det står att han är född 1799. Men det står olika alternativ om var han är född. Det står Bergslagen, Filipstad. Västerås, Torstuna och Yttergran. Vi har tittat på alla orterna men hittar inte henne någonstans. Hittar inte honom någonstans. Vi hittar som tidigast 1823 att han kommer till Kalmar i Uppsala och i husför står det inte var han bodde innan. Det finns ingen inflyttning eller församlingsbok ännu i Kalmar. Var kan man leta då? Ja, till att börja med så hade jag ju utgått från de församlingarna som räknades upp. Och även tittat i grannförsamlingar. Det kan ju vara så att flyttar man en bit så vet kanske inte mottagande präst var den församlingen ligger, den lilla församlingen. Och så tar man och skriver in den stora församlingen som ligger bredvid. Till exempel om det är en person som är född i en församling utanför Malmö. Och så flyttar man upp till Mellansverige. Och så frågar prästen där var du född någonstans och så säger man Lockarp. Och det vet inte prästen vad det är. Utan då frågar prästen var ligger Lockarp? Ja, den ligger utanför Malmö. Ja okej, men då skriver vi in att du är född i Malmö. Då vet vi var det är någonstans. Och sen är det ju att försöka titta. Har personen ett lite annorlunda namn så kan man ju söka i olika typer av register. Arkiv Digital har ju ett befolkningsregister. Är där bevarade hushållslängder så långt tillbaka. Så kan man ju söka i dem. Vi har födelseregister som går 1750 till 1840 för hela landet. Så är det bevarade födelseböcker så kanske man kan hitta ingångar där. Har man ett specifikt efternamn, titta på alla bouppteckningar efter personer med det namnet i rätt område. Det kan vara att man är nämnd som barn eller syskonbarn i en bouppteckning. Sök vitt och brett. Försök att kartlägga alla med namnen som man kan träffa på och sen så får man försöka bekräfta eller dementera om det är rätt person. Men titta lite vidare än just de specifika församlingarna som står nämnda. Mm. Många bra tips där. Eller så kan det ju vara så att han vet inte själv var han är född. Nej, precis. Flyttar de mycket så kan det säkert vara så kan jag tänka mig. Vi har en fråga om släktträdet. Bo skriver, när jag lägger in biografiska noteringar får jag en blå prick som bekräftelse. När jag återkommer till programmet har den här markeringen försvunnit. Varför? Och mycket tack för släktträdet skriver också Bo. Ja Bo, den där buggen har vi upptäckt själva också och den är rapporterad och kommer att åtgärdas. Så bra. Då har vi Ann-Sofie. Hon vill ha tips på hur hon kan hitta sin gammelmormor. Hon hittar henne i födelseboken och sen dyker hon inte upp för hennes 20 års ålder. Kan inte hitta hennes mor heller. Hennes gammelmormor är född i Söderbäke men i alla register Norrbäke. Ja, alltså det finns egentligen inget annat sätt än att försöka leta i alla handlingar man kommer över. Har det varit så att man inte har gått till prästen och registrerat sig, men då finns man inte i någon kyrkbok. Det kan finnas olika anledningar man vill hålla sig undan. Och precis då som nu så finns det möjlighet att gömma sig för myndigheterna om man vill det. Nu säger jag inte att det är så i det fallet, men ibland så ser man att det dyker upp någon person som inte har varit skriven i någon handling innan de är i 20-30 års åldern av någon anledning. Mm.
Jag kan bara säga här, Norrberg, det här är ju Kopparbergs län, va? Att där står det på arkivinfo att till och med 1646 så var det kapellförsamling till Söderberke, så att de hänger ju ihop lite grann de där församlingarna då, va? Så man kan ha det i åtanke också. Sen tror jag att vi har en kommentar, kanske till någon av frågorna vi har i början. Vi pratade en del om utvandrare i början och det är någon som skriver här, de som utvandrade från Norge finns inte i utvandrarlistorna. Och det vi har hos oss är ju de som åkte från Göteborg till största delen. Ja, vi har ju de svenska. Precis. Mm. Och det är ju motsvarande, de som åker via Köpenhamn, de finns ju inte med i vårt material heller. Precis. En fråga om tips på hur man letar efter personer som emigrerat till eller som är födda, gift eller döda i Tyskland samt som emigrerat tillbaka till Sverige, frågar Anton efter. Nu är det lite, om det är i södra Sverige man åker till Tyskland så kan det vara det som man kallar arbetsvandring. Att då är man fortfarande skriven hemma, men man åker iväg och säsongsarbetar i Tyskland eller Danmark. Och då tar man inte ut några flyttbetyg och man har inga betyg med sig hem när man kommer hem igen. Utan det kan vara så att man kommer hem med ett barn som har fötts utomlands. Man ska titta i bilagorna till kyrkobokföringen. Bilagor till födelseboken, bilagor till hushållslängder och flyttatester, där kan finnas någon avskrift av födelsenoteringen eller vad det nu kan vara. Har man emigrerat riktigt officiellt och flyttat så kan det finnas motsvarande inflyttningsbetyg och så vidare. Där är inte jättemycket dokumentation om man har då flyttat ut säsongsarbetat. Danmark pratar vi om att det finns möjligheter med arkivalier online. Tyskland ligger långt efter vad gäller sin digitalisering mot Sverige. Där är ett företag som heter Archeon, nu ska vi säga, Archeon.de, som håller på att scanna de tyska mikrofilmerna. En prenumerationstjänst. Sen har de olika arkiven sina egna skanningar och så vidare. Så lite beroende på var någonstans det är i Tyskland så kan det finnas, eller att det inte har hunnit så långt i digitaliseringen ännu. Dessutom så ska vi komma ihåg att släktforska i Tyskland är fortfarande lite tabu med tanke på vad som hände under andra världskriget och innan andra världskriget med nazismen och att man var tvungen att visa upp sin rätta härkomst och så vidare. Så är man nere och forskar i Tyskland så kan det vara folk som tittar lite konstigt på en och frågar varför du är intresserad av dessa uppgifterna och så vidare. Madeleine skriver att hon söker en okänd far till sin Anna som är född 1852 i Lösen i Blekinge. Hon har en nära DNA-match som vars mormors far var svensk, Lars Jörgen Larsen, är det enda de vet om honom. Matchens mormor är född i Nagasaki i Japan och modern är japanska och den här matchningen bor i England. Min fråga är, hur kan jag leta efter en man som lämnat Sverige mellan 1851 och 1898? Och det är den okände fadern då som hon misstänker har lämnat Sverige under den tiden. Ja, alltså leta efter en man som lämnat Sverige under 40 år. Där är det ju ganska många som gör det. Jag vet inte riktigt. Det hade nog behövts lite mer ingångsvärden och så vidare om man hade. Men det är väl att gå igenom alla. Om man tror att personen bodde i Lösen så kanske man får leta igenom alla som har flyttat ut från Lösen och försöka kartlägga. Det borde gå att hitta från andra hållet också, kan jag tycka att. Men visst, är det någon som har emigrerat till USA och åkt vidare till Japan så är det nog inte så enkelt. Jag har inget bra tips. Men det är ju att se om hon, Madeleine, om hon
forskar lite brett och tittar på syskon och sånt i sina anor och det. Om någon av dem då har emigrerat. Om hon kan hitta det där då. Mm. Ja, vi går vidare till Elisabeth som undrar om det finns några tips på hur man kan hitta fader okänd omkring 1860. Och där har jag också ut en länk tidigare här till en film också med en föreläsning om Niklas just om fader okänd. Ja, alltså som jag sa innan att 1864 så innan det så är det olagligt för barn om man inte var gift. Sen suddas det ut ju närmare man kommer, så 1860 är det väl kanske inte någon speciellt många som stämmer in de oäkta barnamödrarna. Men har man inte tittat i domboken så ska man absolut göra det, för där kan stå uppgifter. Annars är det väl kanske att ta ett DNA-test. Det är ganska långt tillbaka i tiden, lite beroende på hur många generationer det handlar om. Omöjligt är det inte, men det kräver nog både lite tur och en hel del skicklighet för att kunna lösa en sån vad gäller DNA. Mm. Och sen kika på filmen som Ann-Lys har länkat. Hur man letar arkivhandlingar efter okända fäder. Mm. Då har vi Lena som undrar vad som händer om man tar ett uppehåll i sitt abonnemang. Kan man fortfarande titta på sitt befintliga släktträd då? Ja, när man loggar in i Arkivdigitalprogrammet utan att ha ett abonnemang så kommer det upp en skylt som talar om att man är inloggad i det som vi kallar för demoläge. Men man kan gå in på sitt släktträd och man kan titta på det, men man kan inte göra ändringar. Man kan även ladda ner en JEDCON-fil. Och är det så att man vill radera trädet så kan man göra det också då. Men absolut har man tillgång till det att titta på det. Mm. Då har vi en fråga från Danmark. Lone som skriver om man hittar en person i emigrantregistret och det står till exempel A118-320 i registret. Vad betyder detta? Jag vet inte om det är vårt register vi har hittat det här eller var det är någonstans. Nej, det är ingen klocka som ringer för mig i alla fall, utan det måste man nog säga. Men gör så, Lona, att du skickar ett mejl till vår kundtjänst med en hänvisning till var det står, så är det lättare att titta på det sen i lugn och ro. Det är en bra idé. Mia undrar om man hittar i husförhöret att någon är dömd till straffarbete i 9 månader. Hur får man mer information om brottet och andra omständigheter? Och det här är då på 1870-talet. Mm. Det är ju synd att det inte var 10 år senare. Då hade man haft en stor nytta av en bokserie som heter Polisunderrättelser. Den började 1878. Men straffarbete, man kan bli satt i fängelse eller straffarbete var för någonstans som helst i landet. Men utgå från att man inte åker jättelångt. Titta i de närmaste fängelserna. Där finns fångruller. Där brukar oftast finnas namnregister till fängelsearkiven. Och har du väl hittat in dem i fångrullan så finns där uppgifter om vilken domstol som var dömd och vilket datum man har blivit dömd. Så man kan gå vidare bakåt där. Man kan ju såklart också gå direkt in i domböckerna om man vet när det har hänt exakt. Och få en ingång där och kunna läsa. Men jag brukar ta vägen om fängelsearkiven för det brukar vara lättare än att sitta och bläddra igenom en massa domböcker. Mm. Då har vi Maria som undrar om det finns något bra tips på hur man letar inflyttnings- och utflyttningslängderna. Bläddra. Nej, där finns inga bra tips utan de är ju kronologiskt förda i den ordningen prästen fick in uppgifterna. Och är det stora församlingar så kan du dröja innan han skriver in dem i flyttlängderna. Så det är bara att bläddra. Där finns inga sökregister och inga andra ingångar än själva titta på bilderna. Mm.
Ann-Sofie har en fråga om släktträdet. Hon undrar om hon kan bygga ett för sig och ett för en annan släkting, eller blir det problem när de delar släktingar? Ja, om jag förstår det hela rätt så alltså, man kan bygga upp till 10 släktträd. Och varje släktträd är liksom sitt eget träd. De är inte kopplade till varandra. Det som är gemensamt dock för alla träd man har, om man då har fler än ett, det är om man lägger in media, alltså bilder är det som går att lägga in nu. Så att laddar man upp en bild så är den tillgänglig för alla släktträd. Jag ser inga problem så här. Det som inte går idag heller, det går inte att sammanfoga två träd till ett. Det var vi ju inne på precis i början av frågestunden här då, att det som heter en gäddkonfil kan man inte importera då till ett befintligt träd. Och det är ju det man gör om man sammanfogar två träd till exempel. Men har man samma släktingar i båda träden så är det ju ganska smart att bygga det i samma träd. Så man ja, men precis. Ja. Slipper göra det dubbelt. Mm. Det som går, man kan kopiera en händelse, om vi säger att du har till exempel en bosatt händelse. Så kan man kopiera hela händelsen som så och byta träd och sen ja, klistra in den händelsen då för den personen som ska ha samma händelse i ett annat träd. Då. Det kan man göra. Mm. Då har vi en liten komplettering här till den här frågan vi hade tidigare om stamanställda soldater. Då skriver Kjell att han ser två soldater i FB, jag vet inte om det är församlingsboken han menar. Där en är vicekorporal och den andra är korporal, har haft svårt att hitta uppgifter om dessa generalmönsterrollerna för indelta soldater. Är korporal en soldat militär som finns dokumenterad på annat ställe, undrar han. Det är återigen lite beroende på när det är tidsmässigt. Men om man söker i vårt register av generalmönsterrullor som är då 1683 till 1883. Då finns korporaler och vicekorporaler med där. Men om vi ska vara riktigt korrekta så hade du kallat en korporal eller vicekorporal för soldat så hade du fått tänderna utslagna. För det hade varit en ganska stor nedvärdering av deras eget ego. Är man korporal så är man korporal och man är inte soldat. Men de ska finnas med i de vanliga rullorna precis på samma sätt. Däremot kan det vara så att om du har sökt i det centrala soldatregistret, då är det inte alltid att korporalerna finns registrerade där, utan de har bara koncentrerat sig på de meniga. Men i arkivdigitals register så finns de med. Mm. Vi har en ganska lång fråga här från Anton. Han skriver att han har en kvinna i sitt släktträd med två efternamn som har två olika födelsedatum på olika ställen. I födelseboken för hennes första barn står ett datum medan för övriga barn har ett annat datum registrerats för modern. Jag har kommit tillbaka i kyrkböckerna så långt att jag lyckats hitta två pigor på samma fastighet som har samma förnamn men vars ett av de två efternamn som ska gälla. Deras respektive födelsedatum stämmer också överens med ett av dem som står på födelseattesten. Finns det något sätt att verifiera vilken av kvinnorna det kan vara? Ja, det enda som jag ser det är ju att ta de bådas föräldrars bouppteckningar och se om de har en dotter som bor på rätt ställe vid rätt plats mot de uppgifterna du har forskat fram. Alltså om man tar piga 1s pappa till exempel. Om han dör när pigan är 30 år så står det att han har en dotter som heter rätt ställe eller rätt sak som bor på rätt ställe där du har personen också. Och så gör man motsvarande på den andra. Annars är det ju försöka följa dem från vaggan till graven eller från graven till födelsen och försöka verifiera att det verkligen är rätt person. Titta på vem som är dopvittnen. Är det syskon? Det kan ju vara grannar också. Så den är svår, men omöjligt är det nog inte. Nej, det låter bra.
Då har vi en släktträdsfråga till här, Cissi. Det är Jan som skriver, om man laddar upp en GEDCON-fil till arkivet digitalt så kommer inte källhänvisningen från Riksarkivet med, utan man måste lägga in den manuellt. Är det någonting du känner igen? Ja, inte direkt så. Jag får titta och testa lite grann där. Men det kan ju vara lite beroende på vilket släktforskarprogram man använder som man exporterar ifrån, för de kan ju göra olika på olika sätt också. Mm, och så vilken, ja precis, hur det hamnar där då. För det måste hamna liksom på rätt sån tagg som man säger då. Men tipset är väl också att höra av sig till kundtjänst då. Precis, så ser jag till. Berätta lite mer vilket program man använder och skicka med ett exempel. Ja, så ser jag till och ta den frågan där imorgon i så fall, om du har möjlighet att skicka redan nu ikväll. Mm. Perfekt. Sen är det en fråga från Ann-Sofie om flygbildskart. Jag är lite osäker på om vi tog den tidigare när vi pratade om det, men hon undrar i alla fall hur man lägger till hus. Men vi tittade lite grann på det tidigare här. Så, och den här frågan skrevs ju för en bra stund sedan. Förhoppningsvis så har du fått svar på din fråga där redan. Annars, jag kan visa lite, ja, bara. Visa lite snabbt hur man gör. Utan att lägga till något hus så kan jag bara visa. Mm. Det låter bra det. Principen. Jag ska bara säga, ladda om sidan här. Flygfoto. Nu gick det jättesäkert. Så. Låt oss säga att vi tittar på en bild här. Denna här. Och jag vill lägga till den. Då kan jag ju dels titta på kartan som den ser ut nu och sen kan jag gå över i satellitbild. Låt oss nu säga att det är denna gården här som jag vill markera ut. Då finns där en ikon här som heter lägg till husmarkör. Om jag trycker på den så kommer det i ett röd husmarkör och sen så kan jag flytta den till det stället jag vill markera. Och är jag nöjd med huset där så trycker jag på spara-knappen och sen blir den kopplingen där. Nu väljer jag att inte spara eftersom detta inte stämmer. Men tryck på lägg till husmarkör och så placera den på rätt ställe och sen spara. Så det ska inte vara några större svårigheter att lägga till och markera ut de olika. Nej, och det finns också filmer då på YouTube där man kan kika lite mer på hur vi gör, och det finns blogginlägg också som beskriver i detalj hur man går tillväga. Vi ska se, vi har fått en fråga om DNA och det har ju inte vi, men du kanske kan svara lite snabbt på det ändå, Niklas, eftersom du kan mycket om DNA. Det är Rolf som undrar om man har gjort en DNA-analys via MyHeritage, om man från Family Tree DNA kan söka på det. Nej, det kan man inte, utan de olika testbolagen har sina egna databaser. Så har du gjort testet på MyHeritage så är det bara MyHeritage databas man använder. Däremot så kan du sedan ta rådatafilen som det så fint heter och föra över den till Family Tree DNA. Men då får du en ny träfflista där med de som har testats på Family Tree DNA. Just för tillfället så kanske man har stängt av den funktionen eftersom det var ett stort dataintrång på ett av de här DNA-företagen som heter 23andMe. Och efter det så har man dratt öronen åt sig för tillfället och håller på att utöka säkerheten mellan de olika systemen. Så just för tillfället kanske det inte går, men det ska gå att föra över mellan, men har man testat sig på ett bolag så är det bara där man får träfflista. Mm. Ja, men jag kan bara komplettera där. Jag också har fått den frågan där, att en del tror att man får över hela träfflistan också från ett bolag till ett annat. Men det gör man alltså inte. Nej, det enda man slipper göra ett nytt DNA-test. Precis. Just det, jag fick också en fråga direkt till mig här tidigare som jag ska ta också när jag glömmer bort det. Och det var Kjell som undrade just det här jag nämnde i början om att jag skannar alla gamla släktfoton just nu. Och han undrade lite grann hur jag sparar dem. Och jag brukar faktiskt lägga dem dels på Dropbox och även på en extern hårddisk, så jag har dubbla backuper på dem. Och på datorn också såklart då.
Och sen brukar jag lägga dem i olika mappar. En mapp för mamma, en för pappa, en för mormor och morfar och så vidare. Och så försöker jag så långt det går att ta reda på personerna som finns på korten och döper då bilderna till de personerna. Så filnamnet innehåller namnet på personerna på bilden. Istället för att ha ett dokument bredvid som kanske kommer bort så har jag löst det på det sättet. Så det är så jag gör, men det viktigaste är att hitta ett sätt som funkar, hur man själv vill organisera det. Men backup ska man ju alltid ha för allting. Och scannar du sen i så hög upplösning du kan, eller? Ja. Jag har kommit på att scanna i TIFF. Jag scannar i 600 dpi i TIFF. Och sen de bilder som är riktigt, alltså det finns ju en del bilder som man verkligen, verkligen vill ha i så stort format som möjligt. De sparar jag faktiskt också i TIFF. Men sen bilder som kanske inte är lika viktiga gör jag om till JPEG sen. Och det verkar funka ganska bra. Men också bra att investera i en riktigt bra scanner kan jag också tipsa om. För jag hade en sämre scanner tidigare och scannar nu om alla mina bilder på grund av det med en bättre scanner. Och det är bättre att scanna bra från början. Ja. Så det är mitt tips. Ja, vi har passerat 8. Jag vet inte, Niklas, Cissi, jag sa att vi kan köra några minuter till. Ja, det går nog bra. Ja. Då tar vi Malos fråga här. Hon skriver att hennes mamma född 1918 drabbades av engelska sjukan när hon var 10 år. Hon tappade hår och alla tänder i överkäken. Och på foton ser man henne snaggad. Finns det journaler som talar om att detta stämmer och när? Och vad ska man söka efter de här journalerna? Och hon bodde då i Stockholm, skriver Malou. Under förutsättning man varit intagen på sjukhus så finns det ju journaler. Men om vi förutsätter det så är det regionarkivet man ska ta kontakt med i det länet man bodde. Sen kan det vara så att de frågar vilket sjukhus man var på, men då får man chansa lite om man inte vet. Men regionarkivet, för det är de som har alla journalerna. Viveka undrar under vilka år som värnpliktskorten finns, alltså när de började och när de slutade. Värnpliktskorten börjar man före 1902, alltså året efter den indelta armén slutar. Och vi har skannat dem till och med 1950. Mm. Så har man mönstrat för första gången någon gång mellan 1902 och 1950 så bör det finnas ett värnpliktskort. Marianne skriver att hennes morfar var med på ett kyrkbygge i Göteborgstrakten på 1910-talet och hon undrar om det går att söka efter uppgift om hans anställning där. Det gör det säkert. Sen är det ju frågan var man ska leta. Det kan ju finnas uppgifter i kyrkans arkiv kanske, vem de har betalt pengar till. Har man varit anställd i ett företag så kanske företaget har någon dokumentation bevarad. Det kan finnas uppgifter i någon typ av inkomsttaxeringslängder, det som vi idag kallar deklarationer. Jag kan inte säga exakt var handlingarna finns, men absolut att det kan finnas uppgifter. Och då har vi en fråga om generalmönstolen och nu har du ju visat dem efter att den här frågan kom så förhoppningsvis har personen här fått svar på sin fråga. Hon sökte sin avfader Henrik Leinicke som dog i ett krig någon gång mellan 30 oktober 1806 och 10 juli 1807. Ja, och missar man det så kan man ju gå in och titta på den sparade filmen här. Som... Precis. Vi... kommer om någon dag på YouTube-kanalen. Precis. Så det är vårt bästa tips. Vänta tills den har kommit på YouTube så kan ni gå in och kika och se precis hur man söker i generalmönstolarna. Lotte undrar om man kan få fram koordinaterna på flygbilderna. Det går säkert. Jag har inte det i huvudet. Men det är ju en vanlig karttjänst vi använder så det borde gå att plocka fram koordinaterna på något sätt.
Jag vet att du pratade om polisrapporter innan. Anita undrar om polisrapporter från 1870-talet finns digitaliserade någonstans och i så fall var? Det jag kan tänka mig det är att det är säkert inte speciellt vanligt att de är digitalt tillgängliga än så länge. Jag vet att Riksarkivet har kört polisrapporter i Göteborg. Sen om de går bak till 1870-talet vågar jag inte säga. Men enklast är ju att söka via nationella arkivdatabasen NAD och se vad som finns. Och har Riksarkivet digitaliserat det så står det ju att man kan öppna en bild. Annars är det en hänvisning till att man kan besöka arkivet och titta i originalhandlingarna. Precis. Kerstin undrar när man söker i registret emigranter om man söker på födelsår eller och emigrantår. Och du kan göra både och. Du kan söka både på födelsår och emigrantår eller på ett av dem. Och sen samtidigt så är det ju så att man kan ju inte söka på någonting som inte är registrerat. Nej. Står där inget födelsår så går du inte att söka på det. Nej. Och det bästa är alltid att lägga in så lite som möjligt, så kan man ju lägga till fler uppgifter sen när man har fått kanske 1000 träffar, så lägger man in fler uppgifter sen för att begränsa och få färre träffar. Så skriv inte in allt du vet, utan skriv in några få uppgifter först och lägg till fler sen. Anneli skriver att det finns ganska många fel i registersök, så hon undrar om det är värt att rätta felen. Absolut är det värt att rätta felen om du vill att det ska bli bättre. Vi har valt den metodiken att vi är medvetna om att det finns fel. Hade vi gått in med inställningen att vi inte skulle publicera ett register förrän det var 100% rätt, så hade inte vi haft något register överhuvudtaget. Och då har vi sagt att det är bättre att vi publicerar ett register som kan innehålla en del fel än inget register alls. Så det är en medvetet val vi har gjort. Att istället för att inte ha några register alls så har vi valt att publicera registerna med att det är okej med en viss procentandel fel. Men vi ser jättegärna att du hjälper till att rätta. Och vi sitter och tittar på alla inkomna rättningar och håller vi med den som skickar in rättningen så uppdaterar vi det varje natt med nya rättningar. Ibland så är det ju så att man skickar in en rättning som inte stämmer mot handlingen och då godkänner vi inte den. Och dessutom så finns det en hel del som skriver massa rackabalja och det vill vi inte heller släppa igenom hur som helst. Därför måste vi sitta och manuellt godkänna rättningarna. Kristina skriver att hennes mor född 1918 var på barnhem tills hon var 16 år i Göteborg och Kristina undrar när man släpper sekretessen på det. Det får du egentligen fråga Riksarkivets personal eller där handlingarna finns. Det heter ju att så länge personen kan ta skada så är det sekretess. Sen om det är 70 eller om det är mer eller mindre, det får arkivpersonalen svara på. Men jag personligen kan ju tycka då att 1918 är så lång tid tillbaka att där borde inte vara någon sekretess på det materialet. Men sen kan det ju vara så att i samma bok där det står så kan det finnas andra uppgifter som är nyare som det fortfarande är sekretess på. Men hör av dig till Riksarkivet och begär ut handlingen och så får du ett svar. Det kanske kan vara lättare om hon då anger att det gäller hennes egen mamma. Och att den här mamman antar jag är avliden också. Så det. Brittinge undrar hur man ändrar placeringen av huset på flygfotorna. Det står rätt och tar bort men det händer ingenting. Har du koll på den, Cissi, eller? Nej, faktiskt inte. Jag har inte själv varit in och rättat någonting utan jag har snarare bara lagt till och det har fungerat senast jag provat. Men jag noterar detta och kollar. Och likadant hör av dig och berätta. Mm. Så, det är mycket möjligt vi kan ändra det bakom kulisserna. Maila kundtjänst helt enkelt. Och ange gärna om du liksom kan ange specifikt
ja, vilken bild det är som då det gäller då, för att då kan vi ju se vilken husmarkör det är då. För en bild som är kopplad till en husmarkör är ju, har ju den här lilla pilen uppe i verktygsfältet där, så. Man kan ju rätta det man själv har lagt in. Men jag tror inte man kan rätta någon annans. Ja, då kan det ju vara den biten, ja, okej. Okay. Ja. Att det kan vara att personen här har sett att oj, här har någon råkat märka ut grannhuset istället då. Ja. Mm. Ja, vi tar ett par frågor till innan vi avslutar för idag. Och då har vi Eva som undrar om det finns något register över personer till exempel från Norge som studerat några år i Sverige. Ja, så har man läst på universitet så finns det ju förteckningar över de som varit inskrivna vid de olika nationerna som det heter i Sverige. Det var ju ett krav att man var inskriven i nation för att man skulle få tenta. Nu är väl den regeln släppt. Men tidigare så fanns det förteckningar över alla som var inskrivna i universitetet. Men sen är det ju nog en annan femma om de är digitalt tillgängliga eller man får ta kontakt med respektive universitet och ställa frågor till dem. Mm. Marianne skriver att en släkting gick till kungs på cirka 1870-talet, tog sig från Småland till Stockholm, var iväg i 5 veckor, arbetade i slottsköket, åkte ångbåt till Karlshamn och tog sig hem till Småland igen. Och hon undrar om det går att få det här bekräftat på något sätt. Ja, det gör det säkert, men frågan är ju var man ska leta någonstans. Har man arbetat hos kungen så har man ju säkert fått lön. Då kan det ju finnas handlingar till alla löner som är betalda ut från hovstaterna. Där kan ju finnas handlingar om man har åkt passageraravgifter. Och, jag har inga bra svar, men högst troligt så kan man säkert hitta någonstans. Mm. Ja, ska vi kanske avsluta med Marias fråga här. Hon undrar om vi kan visa hur man söker i mantalslängderna. Ja, det kan vi göra. Vill du visa det lite snabbt som avslutning? Absolut. Det är säkert fler som har nytta av det, kan jag tänka mig. Vi delar skärmen igen. Mantalslängderna och är ju då sökbara på en innehållsförteckning. Jag klickar registersökning och så väljer jag mantalslängder i listan här nere. Skriver in från år till år och sen skriver in vilken församling jag är på jakt efter. Jag tar min favoritförsamling i Småland, Bredaryd, men jag vill ha mantalslängderna 1760-1770. Bredaryd. Och så får jag upp att Bredaryds församling finns i mantalslängden till exempel 1762 här. Och klickar jag på öppna bild, då kommer jag förhoppningsvis om allting stämmer till rätt sida i mantalslängden. Och här har vi början på Bredaryds socken. Och sen hittar man gårdarnas namn och vem som är brukare och de som betalar mantalspeng. Det finns inget annat sätt att söka utan man får gå in och leta reda på församlingen och sen så får man leta i församlingen till man hittar rätt gård och sen så får man läsa vem som bor på gården. Vill jag byta till en annat årtal så går jag tillbaka och sen så hittar jag Bredaryd nästa årgång eller 1767 i detta fallet. Och här ser vi att det står lite mer uppgifter. Just detta året så står där även åldersuppgifterna på de som bor på ställena. Kommer vi fram in på 1800-talet så kan mantalslängderna se lite annorlunda ut. Men återigen, församling, vilken gård och sen har vi då på Bruttjesta mellangård så bor där 4 stycken brukare med olika storlek på sina gårdar.
Ute i kanten kan det stå lite andra spännande saker. Fadern Gunnar, 73 år, är enkling och enkan Petronella. Så mantalslängderna måste man nästan följa år för att man ska kunna dra några större slutsatser mer än ögonblicksbilderna av vem som bor där just då. Jättebra. Mm. Cissi, du hade någonting du ville ta upp också? Ja, precis. För jag såg här, dels så var det Anita som skriver att hon har glömt sitt lösenord till då för inloggning till Arkiv Digital. Och dels så finns det ju på inloggningssidan då, så finns det ju något som heter glömt lösenord. En funktion som man kan använda. Man kan även då kontakta kundtjänst naturligtvis. Vi kan inte se lösenorden, men vi kan lägga in ett lösenord. Och då lägger vi vanligtvis in ett ganska enkelt så att kunden sen kan logga in med det enkla och sen byta då till ett lösenord som den själv väljer då. Och sen hade vi Torsten här. Jag tror att du fortfarande är kvar här, va? Ja, det verkar så. Jag tror att det är du. Du frågar här om vi kan återskapa ett släktträd när man har klantat till det. För du har då råkat ta bort det. Och det kan vi göra i vissa fall om det är i närtid som det här har tagits bort. Och jag var inne och tittade och du har ju mejlat kundtjänst. Så att gå in och titta så... Jag tror att så bör dina släktträd finnas där igen. Så, sen får jag bara säga en kommentar till Rickard skriver här. Som nybörjare blir jag mer eller mindre avskräckt av hur mycket det finns. Får nog gå en grundkurs innan jag får ut så mycket av detta. Det är lätt att missa att många som ställer frågor här och ja, du Niklas har ju hållit på i... Ja, vad är det? Jag är snart 40. Ja, närmare 40 år. Alltså det är många, många års erfarenhet som sitter här. Och då är det ju så att har man suttit och forskat i 30 år, då har man kanske börjat fördjupa sig kanske inom vissa områden. Och det kan ju bli väldigt specifika frågor. Och så här då. Ingen kan allt, men alla kan något. Och man lär sig allt eftersom där. Men det är väl en ganska bra... idéer och tanken hade att någon typ av grundkurs för att förstå metodiken. Vill man inte gå kurs i en släktforskarförening eller studieförbund så läs i alla fall en handbok i ämnet. Där finns många olika varianter. Så man förstår grunderna. Och sen är väl tipset, var nyfiken. Försök leta överallt. Men leta inte på alla grenar samtidigt, utan koncentrera er att nu forskar jag på farfars sida, nu forskar jag på morfars sida. Gör inte allt samtidigt, för då är det lätt att man rör ihop det. Man är nybörjare och man är jätteentusiastisk och vill veta allt. Och vi ska väl även göra ett varnande finger om man använder MyHeritage Ancestry, att använd tipsen som kommer som tips, men koppla inte in dem i ett eget släktträd, utan använd dem med sunt förnuft och verifiera alla uppgifter, för annars så kan det bli jättefel direkt. Precis, det är så sant. Man kan ha inspiration, men kontrollera alltid originalkällan och vara noga med källhänvisningarna. Precis. Sen vad Madeleine frågar här längst ner hur hon sparar chatten. Och där är det ju under där du skriver din, där du skrev då den här frågan, så är det ju några symboler. Och så är det ju en smileygubbe och sen är det tre prickar. Om du klickar på dem så finns det högst upp alternativet som heter Save Chat. Så kan du spara den lokalt där då på din enhet. Precis. Jag tror jag ser lite olika ut när jag ser. Så är det för mig i alla fall. Men för mig också. På de tre pickarna, jag får bara copy, quote och delete. Men du, då är du inne på en specifik som någon har skrivit. Om du tänker att du ska skriva själv. Ja, där nere. Om du går under där alltså. Ja, det stämde. Ja. Precis. Allra längst ner. Bra tips.
Ja, vi har kört lite mer än 20 minuter övertid här nu. Vi har fortfarande massor med frågor kvar, men tyvärr kan vi inte hålla på längre. Vi får helt enkelt göra om det här igen nästa år. Nu är det snart jul och så och nyår, men någon gång nästa år så kommer vi återkomma med en sån här kväll då vi kan sitta och svara på era frågor. Och har ni frågor som rör just lösenord, borttappade släktträd och sånt, mer kundtjänstfrågor, så hör av er till kundtjänst så kan de hjälpa er med sådana saker. Och då kan jag också säga från kundtjänst att en del, vi har ju på kundtjänst har ju en sida där då på vår hemsida. Den når man via, det finns en sån meny, det är tre streck och så finns det något som heter kontakta oss, så kommer man där. Och där står ju bland annat våra telefontider, men vi jobbar även utanför telefontid då. Så att då svarar vi på mejl och sånt. Jag lägger ut länken en gång till här. Så har alla den där. Sen har ni inte fått svar på era frågor så kan ni prova också att googla. Mycket hittar man genom att googla om man kommer till olika diskussionsforum på nätet. Det kanske andra har ställt liknande frågor och så vidare. Och som vi brukar säga på frågor, är det lönt att titta i den handlingen? Ja, det är lönt att titta. Man kan inte hitta någonting, men har man inte tittat så vet man inte om det finns något. Precis. Så var nyfikna. Ja, då får vi tacka allihopa så jättemycket för att ni tillbringar den här tisdagskvällen med oss. Och så hoppas vi att vi ses igen då första onsdagen i december. Var det den 6:e, sa du Niklas? 6:e tror jag det var, ja. Klockan 14. Precis, 6 december klockan 14 så är det föreläsning. Så välkomna då och länken skickas ut några dagar innan via mail och kommer finnas i vårt kalendarium på hemsidan och på våra sociala medier. Så ni får ha en fortsatt trevlig kväll allihopa och tack så mycket. Tack. Hej då. Hej då.